Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med ATG. Höj mästerskapstempen. Spela på VM hos ATG. C More sändningar från fotbolls-VM. Streama från 249 kronor i månaden. Carlsberg. Alcohol free. What's your game day ritual? God morgon och hjärtligt välkomna till fotbollsmorgon. Det är den 97:e morgonen, för på måndag är det den 100:e morgonen. Och då kunde jag räkna ut det som att det är lördag imorgon, Fabbe. Mm. 98, 99, 100, 97 idag. Mm. Hur mår du? Jag mår bra. Lite arg. Eller inte arg, men det är så otroligt kallt ute. Ja, och det ska bli varmare nästa vecka. Och jag gillar egentligen kyla, men det här är fan gränsen. Ja, det är tufft här runt, ja. När kliver upp runt 5 snåret på morgonen, ja. Nu när det är så här kallt. Det är faktiskt... Vi har många unga tittare. Smörj inner och ha täta skor. Ja, bra. Och bra strumpor rekommenderas, ja, också. Jag kör ju långpaddingar. Men sen får man ta av dem när man kommer till kontoret, för det blir så varmt. Ja. Eller kör bil, speciellt unga tittare. Just det, det tycker jag vi ska rekommendera. Köp två. Ja, och som folk hör då, eller ser, så har vi besök av Sia idag. Välkommen hit. Tack, kul att vara här. Ja, det är ju kul. Jag menar, du har ju varit med mycket i dobbsammanhang, men det känns som att för de flesta nu för tiden så har du... Jag skrev lite, jag hoppas inte att du blir för stor för oss nu. Jag trodde fotbollsmålen var stort, så ja. Och tacka nej i efterhand. Ja. Nej, jag skulle vara skitglad att vara här. Jag har suttit och väntat på min inbjudan. Ja, det är så. Det har gått några månader. Ja. Ja, nej, man måste ta det liksom, smörja alla lite lugnt sådär. Man kan inte bara skicka in dem. Så jag får inte bli för stor här nu när han sitter i alla stora sändningar och skickas till Qatar hit och dit och sådär. Vi ska prata om det i alla fall. Men vi har ju också Robin Berglund här. God morgon. Och god morgon. Och jag skrev ju igår i en chatt att idag är det jultröjans dag. Och du anammade det i alla fall. Ja, men det kändes som att men man säger så här, du fick inte memot när någon inte har jultröja när alla andra har det. Nu fick vi ett memo allihopa. Ja. Ja. Och så är det ingen som... Men jag har ingen. Jag har faktiskt ingen. Nej. Jag hade kunnat ta på mig en, men jag fick inget memo. Men jag tänkte bara att det var kul att heads up ändå. Ja, jag trivs. Och du har ju ändå något du kan bära upp med lite värdighet på något sätt. Ja, jag skulle... Det är något jag man får införskaffa. Mm, jag är riktigt ful med LED-lampor och grejer. Har du en sån här inter? Nej, röd och grön. Gör inte de i Italien så här, med någon sån här fashion, alltså med några riktiga brands? Alltså dyra inte märkes? Moncler eller något sånt. Men det är ingen julkollektion hittills. Det låter svårtvättat med LED-lampor. 15 000 för hela jultröjan. Du hade klippt den. Men nej, precis, men vi brukar ju varje år brukar ju Everton supporterklubb här i Sverige skicka deras jultröja till David som han brukar ha på sig i Eurotalk, men jag tror inte faktiskt det har kommit någon i år. Som ett hot. Ja, nej, jag tror det är vänligt faktiskt. Okay. Och han bär dem alltid och är ganska glad över det. Ja, bra. Men det har inte kommit någon i år och jag tror att David har tagit hem, eller så har vi städat undan dem som vi har haft. Vi har haft ett gäng här på kontoret, så jag tänkte faktiskt att man hade kunnat tagit en sån på sig. Mm. Men nu blev det inte så. Nej. Men det är i alla fall, gillar du temadagar? Oj, vilken bred fråga. Ja. Inte alla. Nej, det är en varje dag. Jag gillar 16 av dem. Ja. 16 av dem. Ja. Kan du ge ett litet smakprov på någon av dem? Nej, det var den informationen du fick av mig. Men det här är en av dem. Jag har inget emot djurtröjor. Okej. Okay. Jag hade tänkt spara den här till måndag, men nu blir det lite... Nu kommer vi se, ja. Hitta på någon annan. Ja. Ja, i alla fall, idag så ska vi prata lite VM och sådär med Sia såklart. Och vi ska också gå igenom vad som händer. Det händer lite grejer kring den europeiska superligan. Det är ju uppe i domstol nu och det är inte tagits beslut, men det är ju som så att det har kommit ett förhandsbesked från generaladvokaten eller vad man nu kallar det. Och oftast brukar ju domstolen anamma de besluten som tas där. Så det känns ju som att det som har kommit ut nu och sagts kommer ske. Och vi ska också ha med oss en person på länk som är lite mer kunnig i frågan än att vi sitter här och killgissar. Mm, men det är positiva besked i alla fall. Ja, det är det ju. Ja, det får man väl. Ingen Superliga. Om du inte för Superliga. Nej, det är du, Sia.
Ja, eller inte för som i förr, men nej, jag ser idén och förstår vad som ligger bakom det. Och jag är inte heller helt bekväm med att UEFA har monopol på tävlingar. Det var det jag tänkte komma till. Alltså även fast UEFA och FIFA går vinnande under striden, man ser hur de sköts, så kanske det inte är så positivt egentligen att de bara kan göra vad de vill. Det är ju, ja, vi får sen, gå in på det lite mer. Sen går det väl att argumentera för att Premier League är Super League. Ja, med alla pengar som... Ja. Exakt. Sköljer över, men jag värvar någon Chelsea, värvar någon sån här Cucurella för 1 miljard. Någon sån där Cucurella. Ja, men alltså det var ju helt otroliga summor. Eller hur? Ja, ja. Nej, men så... det som är ju också som jag tror att så här, jag tror inte att Superliga-klubbarna utgick från att de ska få vara med i Champions League om de driver en Superliga. Precis. Det här, det är ju det som jag läser av beslutet, att då är de tillåtna att porta dem. Sen måste man ju se hur det funkar. Portar de dem direkt, portar de dem året efter. Hur blir det? För att om de väl bryter sig loss, hur kul är Champions League utan Real Madrid, Barca, de italienska sportklubbarna, eventuellt de engelska? Precis. Nej, så är det ju. Sen klockan 8, du är här idag, första timmen, Sia. Efter det kommer Bosse hit. Det är ju som så att Fabbe gör ju, eller vi brukar på fredag göra en On This Day. Sådär. Och så brukar Fabbe glida ner i veckan till Kungliga biblioteket här borta. Inför en skeptisk Robin Berglund. Och göra gräv. Och hitta så. Fabbe hittar lite grejer. Här är liksom, här har vi ett gäng artiklar som han har printat ut då. Som skrevs, jag menar, det här är väl från, vad är det här, tidigt 2000-tal. Ja, vi... Så det här ska jag i alla fall, det finns lite Djurgårdskoppling i vår On This Day. Ja. Som vi ska prata om med Bosse. Så det är inte så att Bosse kommer hit idag för att vi ska prata om senaste stoltheten och tryggheten han känner med Djurgården. Nej. Utan, eller vi kanske kan nämna ändå lite kring det, men vi ska faktiskt toucha det förflutna, för han var ju aktuell på den här tiden också. Ja, precis. Fabbe ringde mig igår och så sa han att Bosse börjar ju bli som Sir Alex Ferguson. Ja. Nej, men det blir lite så. Det här, det jag tagit ut är ju från 17 år sedan. Då var Bosse liksom klubbdirektör. Så du menar att klubben kommer rasera dagen han lämnar? Nej, det är inte. Fast inte heller likt att han fanns för 17 år. Då är jag också sämt för det. Va? Ja, vi får ta det med Bosse. Ja, det här finns mer att reda ut. Men den är inte färdig. Liksom. Får ligga och baka lite. Ja, och så har du faktiskt, Fabbe också gjort lite av en lista. Alltså inte en Robin Berglund-lista, utan mer en lista på spelare kopplat till vår On This Day-grej. Och lite quiz, man säga. Just det, lite quiz också. Ja, det är fel. Nej, det ska bli kul. Ja, och sen kommer vi avsluta med att ha med oss Myggan också. Han har tagit ut lite speltips till lördagens bronsmatch, söndagens final, och så är det en Big Nine-kupong i helgen. Så det ska vi också ta oss igenom då. Men jag tänker att vi börjar med att prata. Vi pratar mycket VM och sådär och matcherna hit och dit. Men jag tänker att vi får vända oss lite till dig, Rosia, som är din titel? Är det krönikör och expert? Krönikör, fotbollskanalen. Ja, det brukar stå så i din namnskylt i alla fall. Men sen beror, alltså, det fipplar ju lite. Men krönikör, fotbollskanalen är väl den mest... nu har jag bara inte skrivit några krönikor sen vi började. Så det är flopp på krönikörsidan. Men, du är anställd som krönikör. Ja, exakt. Nej, men jag har haft en väldigt bred roll i början. Alltså, jag har varit redaktör till exempel på Champions League-sändningarna. Jag har varit Serie A-studion. Och sen så har jag ju skrivit också. Och tanken var väl kanske inte att det skulle göra så mycket VM. Men det blev nog så. Mm. Ja, för det är många som har frågat, vad hände med den där krönikören på fotbollskanalen? Jag har inte sett till honom på länge. Ja, jag tror de har mycket annat att läsa den här månaden. Men ja, det var det jag tänkte. Jag menar, du bytte ju eller till TV4 C-more, var det i våras? Efter att ha varit på Discovery. Var det i höstas? Mm, september första. Den här hösten? Mm. 3 månader sedan. Ja, ja, men i alla fall för var det en herran som man såg på Discovery. Mm. Eller Eurosport eller vad man nu kallar det. Alltså var tanken, jag menar, du är ju synts i, jag menar, du är ju Serie A-expert får man ändå lov att säga, och du är ju synts i fotbollslördag och söndag Europa. Var tanken att du skulle vara med i den här omfattningen i, alltså jobba med VM? Nej, egentligen inte. Nej. Alltså, det blev så efter att Serie A gick bra, tror jag, och fotbollslördag, fotbollssöndag, Serie A, La Liga gick bra, och då var det tanken att jag skulle göra egentligen första matchen i Qatar, Ecuador där. Och sen gjorde jag den och det gick bra, och då blev det förnyat förtroende, skulle jag säga. Och det, sen så var jag med, men jag tror det också blev så för att det blev i första 2 veckorna så var det liksom ett väldigt politiskt mästerskap.
Och det fanns också en Iran-fråga som var väldigt aktuell. Och jag tror att jag fick en chans som jag tog. Och då var det sen kanske svårt att peta på mig. Hoppas jag alla. Är det kul eller? Ja, det är skitkul. Alltså jag älskar ju VM. Det är det som är... Jag har liksom... Jag har aldrig landat någonstans att jag ska bojkotta VM. För jag älskar verkligen fotbolls-VM. Jag tycker det är det bästa som finns. Och sen så finns det dimensioner i det här VM:et som gör att man kan gilla det på mer eller mindre. Men jag har alltid älskat fotbolls-VM och spelet på plan. Så det är jätteroligt att jobba med det. Och jag gillar ju framförallt gruppspelet. Okända spelare, kanske okända nationer. Det här när de ställs mot varandra. Det är, så nej, jag har haft väldigt, väldigt kul. Men vad känner du dig mest så? Från pratande eller skrivande? Eller? Alltså nu pratande. Absolut. Skrivande... Jag skriver ju och jag har skrivit mycket liksom genom tiden. Men jag gillar ju att twittra för att det är kort och snabbt. Jag liksom, sen så har jag ju, alltså jag kan skriva krönikor, jag skriver krönikor och jag har inga problem med att göra det liksom. Men det är väldigt bekvämt att prata, har jag kommit fram till. Och, alltså att inte sitta och redigera och kolla stavfel och fixa saker med en text, det är väldigt bekvämt. Men man ska nog inte vara så bekväm som jag vill vara. Nej. Jag har ändå tänkt på det. Jag menar, många som sitter i tv-studiorna och syns och sådär har ju ändå något sorts litet förflutet på Dobb eller varit här och man har jobbat med dem och sådär. Och vi har ju ändå gjort en del program ihop. Och du är bra på att snacka liksom, som du säger. Och du är bra på att prata ganska mycket också. Ja. Det har jag tänkt på. För när vi sitter i studion här, vi har ju inte någon producent i öronen som är såhär, nu behöver du korta av här liksom. Vi kan ju dra över om vi vill och man får ofta lägga ut orden. Det är ju lite vår grej. Men hur har producenterna det tufft med dig eller liksom sköter du dig? Alltså jag tror Gusten har nog tuffast med mig. För att jag kan bli lång i serialsändningarna framförallt. Ja. Men under VM är det så många som ska in och så lite tid. Och där tvingas man vara kort. Ganska kort i alla fall. Ibland är jag lång ändå. Men det är såklart att det är en balans. Och det är såklart att man ibland får göra att man ska knipa igen. Liksom. Men det har inte varit ett problem hittills. Alltså det är mer i Serie A. För där har man så mycket man vill säga. Här finns inte alltid så himla mycket att säga. Det blir mer korta inhopp och instick. Och ibland lite längre. Men det är också så här. Jag känner inte att jag måste prata hela tiden. Nej, det är bra. Jag har tänkt på det eftersom att hur mycket pratar man på ett bolag, alltså sett till rättigheterna, till exempel som Premier League-studion gör sina program och ni gör era Serie A La Liga-program, då är det ju, ja, men man kan väl ändå säga att det är nördigare och publiken är ju, man kan tänka sig ändå, de flesta som sitter och kollar på det här har ju koll på ligan på ett annat sätt och fotboll på ett annat sätt. Eftersom att man sitter och tittar på en liga så. Jämfört med när man sitter och följer ett mästerskap. Då ska man ju prata till den breda massan. Det är lite som kommentator när man ser det här. Men du ska kanske behöver berätta vad en offside är när du kommenterar en VM-match. Men det gör du inte när du kommenterar Bologna mot Cagliari. Liksom. Hur är det svårt att förhålla sig till det där? Liksom, jag menar, när man kommer från en nördig fotbollsbakgrund och har egentligen koll på allt. Men ska vara väldigt pedagogisk och nästan... Alltså, kanske för oss känns det som att man inte kanske dumförklarar, men att det blir så jävla basic. Alltså, för mig är det ganska enkelt. För att jag har, alltså på Discovery så jobbar jag mycket med digitalt. Och en av nycklarna i strategin är att alla ska kunna förstå allt på en sekund. Så för mig har det alltid varit liksom en del av mitt jobb att berätta väldigt mycket med väldigt lite ord eller bild. Och lite samma princip har det blivit under VM. Det som jag försöker tänka på är att berätta vart spelare spelar kanske. För att ibland så säger man handen där och så tänker man så alla vet. Mm. Men alla vet inte. Så att, men det är absolut en skillnad från Serie A och alltså på C-more. För då känner vi att så här, där kan de flesta lite. Men när jag försöker vara mer bred. Men jag tror så här, det beror på hur bred man är. Alltså så här, för mig är det ganska enkelt att vara allmän i fotbollspratet. För att jag pratar inte om så specifika detaljer att folk kanske inte förstår. Nej. Och jag försöker också ibland om jag märker att någon av våra experter inne på ett specifikt område göra frågan enklare. Så för mig har det varit ganska enkelt. Men det är klart, ibland tänker man på att så här, man tar för givet saker som folk kanske behöver veta. Framförallt i början. Men det var enklare i början för det var fler länder och spelare som man inte har så bra koll på. Alltså nu är vi ändå inne i semifinalstadiet. Det är Messi, det är Mbappé. Alltså då,
Det har spelats nästan en månad, då tror jag man kan ändra lite. Men det har inte varit något problem, jag har alltid försökt vara inkluderad. Men jag tycker journalistik är ju väl i grund och botten att inkludera. Enkelt språk, enkla termer och göra sig förstådd. Alltså om du sitter och pratar och ingen förstår vad du säger, det är ju värdelöst. Hur mycket pluggar du inför mästerskapet? Alltså när börjar du och hur mycket pluggar du? Går du till Kungliga? Går du till Kungliga? Nej, men jag är så här, jag fick veta ganska tätt inpå att jag skulle jobba med VM. Och tanken var väl att jag skulle göra första och sen så här komma instick. Alltså sitta med här, sitta med där, komma med kanske senaste nytt eller hoppa in sådär. Och det var väl, vad kan det ha varit, nästan 3-4 veckor innan som jag fick veta det. Men jag är ingen person som klarar av att förbereda mig så länge innan. Speciellt inte för vi hade ändå Champions League. Jag var ny på jobbet. Vi gjorde så här vissa highlights, spikar. Vi hade La Liga Serie A fram till en vecka innan. Så egentligen så började jag köra hårt veckan innan VM. Okay. Mm. Och då la jag minst 4-5 timmar per lag. Och framförallt på lagen som vi sände. Och de mindre lagen. Alltså Qatar och Ecuador kan jag allt om. Mm. Och sen Mexiko och sånt där. Men vi lär oss något om Ecuador. Bara för att exemplifiera hur mycket man behöver plugga. Andersson. Nej, men det med Ecuador som jag tyckte var intressant var att de ställdes ju mot Qatar som har den här miljardakademin Aspire som de inte har fått ut någon spelare i Europa för pengarna liksom. Och Ecuador har ju en liksom vanlig klubb som heter Independiente del Valle. Mm. Och de har fostrat 4-5 spelare eller 6-7 spelare i truppen. Mm. 3-4 i startelvan. Och alla spelar i Europa. Mm. Och det är alla Brighton-lirarna. Ja, men Brighton och Incapie i Bayer Leverkusen. Liksom. Så där tyckte jag det fanns en intressant vinkel att kolla på. Så här, vad får du när du inte har den bästa akademin i världen. Men du har en dröm om att ta dig ut i Europa. För att försörja din familj, göra din nation stolt och sånt där. Och jag tror att det spelar stor roll i fotbollsutvecklingen. Att man måste liksom bli proffs för att överleva. Sådär. Så där, till exempel det var en vinkel som jag ganska snabbt tyckte om. Sen det här med Enne Valencia till exempel. Alltså att han, alltså kolla in på hans säsong. Han har varit jäkligt bra i Fenerbahce. Men också så här att han blev anfallare för att Christian Benitez gick ju bort i Qatar. Hjärtattack. Så sådana där detaljer liksom. Och där hjälps jag av att jag förstår spanska. Så jag kan ju läsa liksom den sortens artiklar även på spanska. Så den sortens detalj är bra att ha om han går och gör mål. Och nu gjorde han ju det liksom. Men jag tror att, för han är en ytter i grunden. Sådär. Så det, alltså det blir, alltså 4-5 timmar per lag skulle jag säga. Men jag har också stor ambition, för jag vill ha alla spelare någonting om dem. Jag tror att det är bra att ha i VM. Och sen så är det ju mycket man måste kasta i sjön. Men Qatar gjorde vi ju liksom alla matcherna. Så då måste du ju ha alla spelarna kanske någonting, deras historier. Är de födda i Qatar eller inte födda i Qatar? Jagar de rekord? Hur bra spelare är de? Är det roligare om de är skit varenda spelare i Qatar? Är det roligare för det finns det mer oberättade historier? Eller är det roligare med Mbappé som alla vet som vi kommer redan? Det är roligare med Qatar. Mm. Det är roligare med alltså speciellt för att det är spelare som jag själv inte har koll på. Och det är roligare för mig att lära mig saker än att göra sånt som jag redan vet. Mm. Sen så tror jag att den gemene man vill ju såklart hellre se Mbappé. Mm. Men de kanske hellre vill höra någonting om Qatars nummer 9 när de väl kollar på Qatar än att höra att Mbappé är så jävla snabb liksom. Mm. Så nej, men det, alltså jag tyckte det var kul att kolla på Qatar och hitta någonting. Men de peakade för tidigt. Alltså. De vann asiatiska mästerskapen 2019. Och då mötte de ändå Japan. De mötte bra lag. Alltså. Och där satt väl allt för dem. Och den prestationen hade de nog velat damma av nu. Men jag insåg ganska tydligt att det här kommer inte gå bra för dem. Speciellt inte mot Ecuador som kommer ändå med 11 spelare som spelar i Europa och som är bra lirare. Men en fråga kring den här miljardakademin, om man ska kalla det, som de har byggt upp där i Qatar. De spelarna som, är det bara inhemska spelare som man fostrar där? Säger man Qatarier? Ja. Ja. Alltså, ja. För det jag tänker, just det du snackade om när spelare just så här från Sydamerika, som när man kommer från Ecuador, då handlar, alltså fotboll handlar ju om egentligen att, alltså
överleva på ett sätt. Alltså en, kunna leva på det. Att det finns ett annat driv i det. Är det så som att det bor väl typ 300 000 människor i Qatar som inte, alltså, inte är migrantarbetare eller så. Att alla de som slängs in i den akademin, det är bara så stenrika shaker typ. Nej, eller alltså, shakers barn. De gör ju liksom ett ganska omfattande jobb med att scouta i hela världen. Okay. Och försöka knyta till sig, alltså unga spelare i ung ålder som de kan utveckla till bra. Och slänga medborgarskap på eller? Ja, alltså, men det är ju, man ska också ha med sig att det är många som naturligt tar sig till Qatar för att jobba. Mm. Alltså deras bästa anfallare Al-Mu'ez Ali, liksom, de är liksom ekonomiska invandrare i det landet, från Sudan. Så där är det ju en spelare vars föräldrar har kommit dit när han är, du vet, 4-5 år till exempel, och sen så spelar han fotboll. Men tidigare var ju tanken, tror jag, att de skulle naturalisera och scouta, alltså ordentligt, alltså du vet, barnhandel i princip, från afrikanska länder, från Sydamerika och sånt där. Men det blev liksom inte lika lätt när FIFA ändrade på sina regler. Finns det några shejkbarn? Nej, inte vad jag har sett. Mm. Inte vad jag har sett, inte vad jag har läst. Men, underbetyg alltså. Ja, faktiskt. Men alltså, jag tror så här, akademin är ju bäst i världen. Alltså det där är ju världens bästa akademi. Det tror jag inte någon kan tveka på. Alltså kollar man på faciliteterna, det de mäter, allt som de har tillgång till. Jag har aldrig sett något liknande liksom. Men jag tror att fotbollen, den behöver ha sin gång. Den behöver ha sin tid. Och jag tror så här, om du har haft ett VM på hemmaplan och kanske inspirerat de 300 000 Katarier, nej men det bor ju några miljoner där. Alltså om 30 år med de förutsättningarna som Qatar har, då kommer det bli intressant att se vad det här VM:et har gjort. Mm. Inte bara för akademin, men för liksom gången. Jag tror att så här, det finns ingen akademi i världen som kan mäta sig, men det finns mer tradition, historia och urval av spelare som gör att man kan bli bra på fotboll. Men kan man inte se framför sig att de köper andra akademier? Jag menar, var det inte Right to Dream som blev uppköpta av ett egyptiskt företag, va? Till exempel. Exakt. Och det är ju en jätteframstående akademi i Ghana som de äger vi mer eller mindre Nordsjälland nu, eller? Ja, de gjorde förut i alla fall. Ja, deras arena heter Right to Dream. Mm. Ja, men, och de har ju slussat så många spelare till Nordsjälland som senare tar steget ut i Europa. Men jag tror att vi kommer att se mer och mer av akademier som, alltså, för att de är ju värda mycket pengar. Ja. Och Right to Dream är väl ett bra exempel på vad du kan få fram när du har tillräckligt många spelare och tillräckligt mycket drömmar. Mm. Alltså så här, hur långt folk är villiga att gå. Så det har ju varit en intressant grej, liksom så här, akademiernas kamp. Mm. För att vissa gör det ju riktat. Right to Dream är en riktad akademi. Och Marocko till exempel har ju Mohammed VI:s akademi som har 3 spelare i startelvan på 13 år. Mm. Alltså ja, det är inte illa pinkat liksom, för att ha, alltså, ett VM-semifinallag. Right to Dream Ghana, alltså, de har också flera duktiga spelare som börjar komma. Alltså, man börjar ju se fler och fler av de här akademierna, men det är också så att det börjar komma pengar där. Det börjar vara intressant för folk att köpa upp akademierna, och de vet att det kommer komma tillbaka pengar. För när de här spelarna sen säljs, så kommer det, alltså Kudus till exempel är en spelare som jag tror kommer ha miljardvärde inom ett par år. Alltså, han gör mål på huvudet, han gör mål på vänster, han gör mål på höger, han kan spela anfallare, han kan vara offensiv mittfältare, han kan vara ytter. Alltså, det var länge sedan såg en sån där spelare. Så akademiernas kamp i det här VM:et är ganska intressant, men det tyder ju också på att du ser Marocko. De har haft 13 år ungefär, men de har en fotbollstradition. Mm. De behöver inte bygga upp traditionen. De har liksom sen ganska många år tillbaka varit ett fotbollsland. Ghana, samma sak. Alltså tänk dig vad som hände när de gick till kvarten 2010 och var nära på att gå till semifinal. Mm. Alltså SCN, Montari, alltså de här typen av spelare, de är också aktiva i fotbollen, i alla fall SCN. Jag tror han jobbar för Right to Dream, så det visar ju vad som händer med tiden. Och där vet jag, alltså jag tror så här, Qatar kommer ha det tufft för att de har ingen tradition, men då köper de ju de där verksamheterna och tar dem till om 50 år, då har de haft världens bästa akademi i 50 år och ett VM på hemmaplan. Mm. Vad kommer det göra med utvecklingen? Det är det som är intressant att kolla. Och de har ju alla resurser. Och alltså,
alla akademier i världen, jag skulle säga även i Skandinavien, de vill ju åka dit och kolla, vad gör de här? Mm, mm. Men nu vågar ju ingen åka dit för att det blir så himla anigt i Qatar. Mm. Liksom. Men du var ju, eller du fick ju dra ner några dagar till Qatar och Doha. Alltså, han ni besökare där eller ser någonting av det? Nej, jag har inte varit där eller sett någonting faktiskt. Nej. Och det som är intressant är att det bästa från Aspire är ju han höjdhopparen, vet han, Mutas Esabarshim. Han vann ju OS-guld och VM-guld. Jag vet inte om ni kommer ihåg när de delade på guldet. Mm. Italienaren och Katarien. Han kommer ju från Aspire. Mm. Så han är ju det bästa som har kommit därifrån. Alltså det är inte fotbollsspelare som är bästa från Aspire. Så deras tanke från början var ju att vi ska ha friidrott, vi ska ha fotboll. Sen fick de ju VM. Och då började de liksom fokusera på fotbollen. Så, men nej, vi hann inte åka. Alltså, om jag ska vara ärlig så hann inte göra så mycket annat än att häcka på hotellet och vara på arenan när jag var i Qatar. Mm. Exakt, det var ju så eftersom att alla mot alla finalen sändes väl typ igår. Vi behöver inte prata om folk inte har kollat på den och vill se vem som vann och sådär. Men Lund var ju i alla fall men Lund var ju i alla fall i final. Och han var ju tvungen att flygas hem och då skickade väl fyran ner dig då. Ja, var det planerat eller fick du liksom ett samtal kvällen innan? Hörru, du behöver dra till Arlanda imorgon. Ja, men en vecka innan så fick jag frågan. Vill du, eller kan du åka? Och så jag sa, ja, jag kan väl åka. Och jag hade väl förstått innan att Lund skulle vara i Stockholm de här dagarna. För att då skulle inte jag vara med i sändningarna. Så då hade jag ju fattat. Men jag ville inte prata för mycket liksom. Eftersom han skulle till Alla mot Alla då. Så men då fick jag veta det en vecka innan. Och alltså, vem är jag att säga nej till och se två VM-matcher? Så jag sa väl bara ja. Det var kvartsfinalerna? Ja. Eller? Var det flera lördag? Argentina, Holland och England-Frankrike såg jag. Du fick ju bra matcher får man säga. Alltså, du fick det bästa. Ja. Alltså helt ärligt. Jag tror jag fick VMs två bästa matcher. Sen har jag ju två matcher kvar. Men alltså, det är ju oftast finalerna eller bronsmatchen är absolut. Nu är den lite intressant för att det, som alla säger nu, det är ju två lag som kanske vill vinna ett brons snarare än två lag som har förlorat ett guld. Men, det är världens bästa bronsmatch. Ja, jag tycker det. Ja, men det måste det nog vara. Ja. Men just de här kvartsfinalerna är sanslöst. Ja, Argentina-Holland var riktigt roligt. Alltså. Ja. Och jag såg ju liksom live alltså hur holländarna betedde sig. Ja. Alltså jag såg ju all den där straffhetsen och sånt där som jag kanske inte tittarna såg. Det satt jag ju såg. Så för mig var det så himla konstigt när jag kom ut från arenan. Och folk var så upprörda på argentinarna. Just att de liksom firade en sekund när de vann. Mm. Ja, alla sett bilder kom ju sen hur alla holländarna alltid hoppar på straffskytten. Ja, för jag har ju sett, och då, det tar ju, alltså vad tar en straffläggning? För en kvart, 20 liksom. Och då har jag ju sett varje straff gå fram. Så det var så konstigt för mig att komma ut och alla var osportliga argentinarna. Och så har jag sett, du vet, alltså visst, Paredes när han dundrar en på bänken och du vet. Och missar. Det där. Ja, exakt, alla, missar. Det är så dåligt. Ja, men alltså, att det där händer. Och när Van Dijk kommer och bara. Ja, exakt. Ja. Men det, alltså jag tyckte någonstans, det var underbart att det hette till lite i en semi. Alltså så här, att det blev så. Men jag såg ju hela det där hela tiden och tänkte så här, vad de håller på. Alltså jag har aldrig sett någon så här gå fram till varje straffskytt och hålla på. Det var länge sedan man såg det. Och så kommer man ut till så här, osportliga argentiner, vad de håller på med. Jag var bara så här. Det kändes mer som ett svar på det som hände. Mm. Men sen dagen efter så såg man att det började cirkulera klipp och hur de höll på att det blev liksom allmänt. Men det är intressant så här, när man är på plats och ser saker, hur man uppfattar det olika. För att det är en väldigt olika upplevelse från. Låt oss återkomma till det strax. Men som jag sa i början, vi ska prata lite om den europeiska superligan. Det känns ju som, man glömmer ju saker väldigt snabbt. Men det var ju, jag menar, den våren där när det slog till, det var väl i mars-april där någon gång. Så var det ju så här, det var väl två dagar egentligen från att det skulle gå igenom när hela den här bojkotten kom och ja, men, klubbarna på något sätt, på något sätt pudla. Ja, han skulle ju lägga av med allt. Ja. Men i alla fall. Då sände ju vi live här, det var kul. Just det, vi gjorde en sändning då på kvällen, ja. Du och Anne och Marcel och typ. Och vad det var. Ja. Ja, exakt. Och Svan också. Ja, det var väldigt kul. Men i alla fall, det ska ju komma ett domslut någon gång under nästa år. Men nu, som sagt, så har igår kom då EU-domstolen med ett så här förhandsbesked. Och det är väl inget besked som klubbarna, ja, men det är väl främst Juventus, Real Madrid och Barca som
det är väl de som har tagit det här till domstol också. Och jag menar, fortfarande kämpa för att det här på något sätt ska kunna bli av. De kämpar, som du säger, Premier League är ju Superligan och de har ju det tufft. Och fäktas med alla de klubbarna, alla tv-rättspengar och sådär. Men vi har i alla fall med oss Tobias Schreiber. Jag hoppas jag uttalar ditt namn rätt. Som är skribent på Göteborgs-Posten och även studerar juridik i Göteborg. Och håller på att skriva uppsats om hela det här målet. Och ja, men god morgon och välkommen till Fotbollsmorgon först då, Tobias. God morgon, god morgon. Roligt att vara här. Ja, kul att ha med dig. Ja, men vi har ju touchat det lite att det kom ett domslut igår, eller ett förhandsbesked ska man väl egentligen säga då, om den, om utbrytarna i den här Superligan. Och ja, men det är ju inget bra besked egentligen det som har sagts just nu för deras del. Vill du, ja, men bara utveckla lite kort, vad är det som har hänt? Jo, man kan väl säga så här att det som sägs är väl att klubbarna, alltså ESL-klubbarna, de får bryta sig loss. Och de behöver inte följa UEFA:s och FIFA:s regelverk. Men då kan de inte heller vara en del av det här ekosystemet med ligor och förbund. Och det innebär ju då att de kan förbjudas från att delta i de nationella ligorna också. Så det som sägs är basically att du kan inte ha kakan och äta den med. Och sen det som kanske är mest betydelsefullt är ju då att formatet som ESL liksom förespråkade med en semistängd liga. Det spelade en väldigt stor roll i det hela och väldigt mycket fokus la på det och det som kallas då, kan man säga, den europeiska idrottsmodellen. Du vet, med öppna tävlingar baserat på sportsliga meriter. Så stängda ligor, åtminstone inom fotbollen, skulle då inte tillåtas, kan man väl säga, om EU-domstolen gör samma bedömning om man då prövar det här. Så även om klubbarna vill bryta sig loss och starta en superliga, lär den på något sätt vis behöva vara öppen på ett annat sätt än deras format angav. Och då kan man väl säga, om man har en öppen superliga är den inte lika super längre, helt enkelt. Och varför skulle PL-klubbarna riska det? Nej. Det kan man också tänka. Precis, och det här gör ju ändå på något sätt att ja, men UEFA och FIFA, ja, men kommer ju ha väldigt lätt på något sätt att stå emot alla storklubbarna. Och ja, men de kan ju verkligen kliva in och bestämma och stoppa dem i det här. Kan man vända på hela biten och se det som ett problem om man bara har liksom följt allting kring dessa organisationer de senaste månaderna? Har det ju rapporterats väldigt mycket om ja, men hur allting har gått till. Man har sett en Netflix-serie, hur korrupt FIFA är. Och så vidare, och det har ju pågått i årtionden egentligen. Vad, ja, men kan man på något sätt vända på det och se ett problem så? Alltså absolut, jag tycker det är ett rätt stort problem. Sen så behöver man kanske hålla två bollar i luften med att FIFA och UEFA, alltså FIFA är ju fan bra mycket värre om vi ska vara helt ärliga än UEFA på vissa aspekter. Men det är ett jättestort problem, och det viktigaste någonstans efter det här är väl hur EU går tillväga i någon form av efterkommunikation med UEFA. Sen Bosman-domen har ju de jobbat rätt nära med utformat så här spelarövergångsregler. Men nu behöver de väl kanske jobba ännu närmare och försöka liksom införa det som kallas checks and balances lite på UEFA, skulle jag tycka. För att de inte får liksom för stor makt över fotbollens framtid, kan man säga. Mm. Och vi pratade lite om det Sia innan. Du är ändå, du sa inte, det är kanske fel att säga att du är en förespråkare för en superliga, men vad, jag menar, om du vill utveckla det, hur känner du kring det hela? Alltså, jag tycker det är liksom systemfel att UEFA nu också med nya Champions League-formatet, fler matcher, fler sämre matcher, och att de någonstans tar noll risk i sammanhanget men tjänar mer pengar är fel. Jag ser varför klubbar som Real Madrid och Barca och Juventus och egentligen alla de andra som var med på det här har ett problem med att UEFA gör sig rika på riskerna som de tar. UEFA kommer aldrig hamna i en situation där en pandemi kommer liksom göra att deras ekonomi kan rasera. De har tillräckligt bra med pengar och de har tillräckligt starka produkter för att ha en position där de aldrig kan förlora. Och jag tycker där att vi ifrågasätter den modellen är grunden för att vi kanske ska hitta en lösning som inte är en superliga, men där inte heller UEFA har monopol. Och det är där som jag har ett problem med att liksom de gör sig rika och rikare och ännu mäktigare utan att ta risk, medan klubbarna
tar stora risker med spelarvärvningar, med ekonomi och kanske inte får tillräckligt mycket betalt för produkten. Mm. Men vad Tobias, vi sa ju det i början här, men hur länge tror du, eller vad förväntar man sig, att hur länge kommer det dröja innan det slutgiltiga utlåtande kommer från EU-domstolen? Alltså inget datum är satt riktigt än. Det här har varit ett stort bakslag för FIFA och UEFA, eller för Superligan och klubbar menar jag. Men i början av nästa år kommer domslutet. Och det är inte helt säkert att domstolen går på exakt samma linje som generaladvokaten som han heter. Och han var rätt hård och kan man säga rätt politisk i det hela. Men början av 2023 lär vi få ett slutgiltigt besked. Och man ska väl också komma ihåg att alltså, det är jäkligt politiskt laddat det här. Det är 25 länder som har intervenerat, som man brukar säga, alltså tagit ställning för UEFA och FIFA. Och som man jämför med eurokrisen som liksom var rätt stökig, så var det 12 länder som var inblandade och intervenerade. Så rätt många som engagerade sig i den här frågan. Mm. Bara av intresse att du valde att skriva en uppsats i det här målet. Och vad är bakgrunden till det? Nej, men jag har spelat fotboll rätt mycket och sen så jobbat som sportjournalist på GP. Så det föll sig rätt naturligt när man nu sitter här med examensuppsatsen och det här skulle komma. Man hängde med där våren 2021, så det är rätt roligt. Lite kaos nu när man måste bara sammanställa allt han har skrivit och få klart till deadline på måndag. Vad liksom man brukar väl få in lite egna reflektioner och så här, eller om man ska säga när inför nu då, vad liksom med dina studier och det du har arbetat med, är du förvånad eller känns det som att det här är alltså det som sägs och kommer ut nu och vad som kommer fastställas här, är det vad du har trott ungefär? Ja, men det blir ungefär vad jag trott. Sen så trodde jag väl kanske att sen så resonerar han lite annorlunda i att han drar in alltså Superligans format i sin egen bedömning av, man kan säga, UEFAs. I grund och botten handlar det om tillståndsregler för att arrangera konkurrerande tävlingar. Och han drar in deras format rätt hårt och han är så pass politisk och kan man säga liksom deklarerar att öppna ligor och den här pyramidstrukturen som finns inom fotbollen ges uttryck i fördragen. Så det var inte helt klart att det skulle bli så här tydligt, skulle jag säga. Men det är intressant ju, för att man tycker att Superligans argument har ju varit att de kommer ha kvar en pyramidstruktur där Superligans intäkter fördelas jämnt. Men att han liksom går in och tar ställning eller går in politiskt i den frågan med kanske UEFAs budskap, alltså det visar ju också hur politiskt den här frågan har blivit. Alltså att man ser det som att den liksom europeiska strukturen är hotad av det här. Mm. Och det är där som jag kanske inte håller med. Men vi vet ju inte. Eller hur ser du på det? Jag håller nog ändå på ett sätt med att den europeiska strukturen skulle vara hotad på det viset att det är en rätt amerikansk modell de skulle anamma Superligan. Alltså det är 15 lag som har en permanent plats bara baserat på kommersiella grunder liksom. Och de har inte gått ut med hur de här 5 andra lagen skulle kvalificera sig på sportsliga meriter. Och sen utan att vara sån, det var ju lite av ett havsverk när de lanserade det. Mm. Så ja, det håller de med får ju skylla sig själva att de har fått den här baksmällan nu, kan man säga. Det tycker jag så här, när de lanserade det här miljardprojektet så var det liksom dagisnivå på allt från kommunikation till strategi till alltså att man inte förväntar sig motslaget. Och det är ju extremt anmärkningsvärt när vi pratar om så mycket duktiga affärsmän och stora klubbar. Mm. Alltså det är verkligen så här, kunde ni inte ha gjort bättre ifrån er och kunde ni inte ha tänkt på att en stängd liga kommer leda till galna reaktioner. För det här, alltså folk hatar ju det där. Ja. Och det gör jag också. Mm. Det är det som är min största, alltså mot Superligan, att den skulle vara stängd. Man minns ju bara den där kvällen när, jag kommer inte ihåg vilken klubb som var först, men det var liksom klubb efter klubb bara skicka ut en tweet. Liksom bara official statement, Super League. Eller något sånt där, we're joining the Super League. Och sen så tog det några dagar och sen kom ju samma grej att de tog avstånd från det, klubb efter klubb efter klubb. Ja. Det var nog prime Twitter alltså. Ja, det var det då. Tycker jag. Ja, saknar det.
Ja, faktiskt. Alltså, det var ju så här, det hade ju inte brunnit Twitter på väldigt länge. Alltså på det sättet. När nyhetsflödet blir konstant. Alltså, som ett omvänt terrordåd liksom. Alltså så här, då är det ju mycket nyheter, det händer mycket, man måste liksom ta bort källor, kolla vad händer, man vill ju inte missa en sekund. Mm. Men då händer det ju hemska saker. Mm. Här händer det ju någonstans hemska saker enligt fotbollstittare, men vi pratar ständigt nyhetsflöde, vi snackar bra journalistik, vi pratar stora klubbar, stora händelser, spelare går in, tränare går in, alltså kaos. Sätt och kolla på så här, El Chiringuito klockan 1 på natten, du vet. Det gör man ju inte annars. Vad är det? Vet jag du ser det, Superligan. Ja. Ja. Men du Tobias, stort tack i alla fall. Och jag tänker att vi kanske får följa upp med dig då när den här fastställda domen kommer någon gång nästa år. Vi får helt enkelt, det är väl ingen riktigt som vet, men förhoppningsvis kanske någon gång när det fortfarande är vinter och kallt ute så får vi veta exakt vad som sker helt enkelt. Ja, exakt. Tack själva, det är bara slå en pling. Det ska vi göra. Ha det stort fint. Tack. Ha det bra. Tack. Ha det gött. Ja, om du vill, men du måste också vi kanske fixar, vi ska ju ha en liten reklampaus här någon gång. Jag tror det är tejpen som börjar, men du kan lägga den lite sådär om du vill. Ja, jag ska säga det också att innan vi ska prata lite mer VM och lite sådär med dig, Sia, att vi har ju ett julkort som vi säljer nu som man kan köpa på Dobb TV. Det är ju en superdeal som vi kallar det. Man får årskort för 499 kronor och då får man tillgång till allting på Dobb resten 2022 och hela 2023. Och det kommer hända och komma väldigt mycket roliga och bra och intressanta produktioner både på och förhoppningsvis lite utanför studion också nästa år. Och så har vi också en bössa i Musikhjälpen. Ja. Och vi sa ju just det ska vi göra sen. Vi gick ju igenom lite saker. Det är ju så att 50 kronor eller mer om man vill kan man gå in och stötta med, och då är man med i en utlottning att man får gästa ett valfritt program antingen på Dobb TV eller här i Fotbollsmorgon eller vad det nu kan vara. Men sen slänger vi in en del andra roliga priser i potten också. Robin, du har ju lite böcker som du ska signera som vi ska slänga in. Fabbe har en trasig paddelrack som kanske inte är superhet, men igår fick vi bland annat in Pelle i Robinsons Nicaragua poncho. Otroligt alltså. Jonathan Levi ska skicka in lite skor. Jag vet inte om du skulle fixa lite målvaktshandskar från Samuel Brolin. Och vi har lite andra saker på gång också som vi bara spicar in, som vi bara lottar ut till de som deltar helt enkelt och bidrar. Ni får höja nivån på de här priserna. Nej! Hur sänker vi nivån? Ja. Som en Brolins paddelrack. Ja, exakt. Och tänk bara att allt går till ett gott ändamål. Yeah. Så det handlar ju bara om att slänga in en liten swish. Och det man behöver göra är att vi har en tråd som är fastnålad i vårt Twitter-konto Fotbollsmorgon. Där man behöver ta en printscreen och lägga in en bild helt enkelt på att man har skickat in så att man är med i den här utlottningen. Eller om man kan också skicka DM till oss på Instagram så här, vi sammanställer det. Men det är i alla fall viktigt att ni gör, så gå in på Fotbollsmorgon på Twitter så hittar ni den där högst upp i vår profil. Så har du med det. Får man också bidra utan att vilja ha det där jävla racket? Där? Självklart. Men, du får swisha femsiffrigt, säger man så, om du vill. Men i alla fall, det jag tänkte fråga dig är ju, eftersom att du sitter i studion nu, och det är ju, du tog upp det i en lista här om veckan, Robin, det här liksom som alltid blir under mästerskapen. Två sändande bolag och det är en studio där, en studio där. Det pratas och det, vissa ska säga att det är bra och vissa säger att det är dåligt. Och du håller på så här. Hur märker du av det och vad tycker du kring hela? Alltså, jag kollar ju på allt. Ja. Och jag går oftast in med positiv inställning till allt. Nej, alltså jag menar inte att du ska säga så här. Jag tycker inte den studien är bra, men jag menar bara så här. Att det ska vara så mycket snack kring det, att det alltid blir så mycket fokus. Men det tenderar att bli fokus på vilken studio som är bäst. Ja. Det, framförallt så var det väldigt mycket under EM 2021. Det var ju extremt. Men så, det är naturligt ju. När man sänder samma sak. Det händer ju inte så ofta att man har en och samma rättighet och delar på det. Alltså det är inte som att SVT och Fyran delar på Melodifestivalen eller liknande. Och jag tror verkligen att det hade blivit. Men det som jag är trött på, det som jag liksom verkligen myggar av, det är det här, ni har reklam.
Den tycker jag, den åsikten 2022, den är bara mycket av. Den kommer alltid finnas bra. Men den är problematisk, för att jag tycker det blir, det blir fel sätt att bedöma sändningar på. Och där tycker jag så här, okej att gemene man gör det, men om det börjar diskuteras i liksom, alltså jag har sett mycket insändare i DN där det är så här, man kan inte se för att det är reklam. Mm. Alltså det blir så här, ärligt talat, hur kan vi publicera det här? Mm. Så där tycker jag så här, den tycker jag är så här, det är den enda som faktiskt, åsikten som stör mig. Men att det diskuteras olika studior och olika kommentatorer, alltså jag tycker det är helt normalt när man delar på en rättighet på det här sättet och dessutom samma dag. Alltså vi kan ju sända dagtid och SVT sända kväll. Då blir det ju så himla påtagligt. Jag tycker det är lite kul. Och jag tycker liksom i branschen så gör man alltid så där. Alltså det finns, det är såklart, även om det inte är samma rättighet, så sitter ju vi när vi har Champions League och sen kollar på kanske Discovery kör Allsvenskan och kanske någon annan tv-hus gör en annan rättighet. För att det är också ett sätt att förbättra sig. Alltså om du inte konsumerar media, då är det himla svårt att göra med det och kanske göra något nytt och förbättra det. Så det jag tycker att det är normalt och jag tycker det är bra, men den där reklamdiskussionen, den får mig att vilja kasta kylskåp i fönstret. Alltså. Göra som de där finska företagen. Ja, just det, på Princess. Den här. När vi kör, då kör vi. Ja, just det. Jag tycker det är lite kul att det diskuteras lite på det sättet också, för att vi är väldigt glada om varandra i branschen. Men jag tycker det är bra att vi ställs på prov, för att det är viktiga, roliga positioner. Och om det inte diskuteras, alltså hur ska vi bättra oss? Om sådär. Så jag läser i princip allt. Men försöker kanske inte ta åt mig om det skulle skrivas något dåligt. Jag får mycket feedback i mina WhatsApp-grupper som är hård. Men det håller jag med om, men ibland känns det som att det tenderar att bli den viktigaste diskussionen för folk mer än liksom fotbollsmatcherna. Men ska inte, är det inte viktigt att visa att man kan tv? Men du har helt rätt att tycka så, för du sitter mitt i det. Det är ditt jobb, det är det viktigaste för dig. Mm. Men som en objektiv tv-tittare så måste matchen, alltså, det rimliga är att Twitters fokus ligger på är matchen. Mm. Inte vem som säger nu börjar matchen, med all respekt. Ni gör ett skitbra jobb och det gör båda. Men det har blivit, och det du säger att det är rimligt, jag tror att det är mycket, inte för att lägga ord i mun på det, men det är ett resultat av att vi har haft det så ett par mästerskap nu. Att det kommer alltid en jävla debatt. Och det kommer alltid någon halvfull twittrare som ska säga, nu, jag kollar aldrig mer på SVT nu. Jag har tagit upp mitt simor. För Schelin är dum i huvudet. Vi måste höja den nivån. Ja, den nivån håller jag med om. Alltså jag kan vara så här. Om någon säger någonting du inte håller med då, måste du twittra art? Alltså känner du verkligen att så här, det här var så dumt att jag ska twittra? Alltså, är det så om alla orättvisor i världen, då hade vi ju för fan utrotat hunger och svält och allting. Men folk älskar ju att trycka på lätta saker. Mm. Så det kan absolut störa mig också, att man går in och liksom lackar på en åsikt eller ett sig så pass mycket att man känner att man måste reagera. Med det, alltså jag är införstådd med att det diskuteras. Sen så tycker jag så här, att det ska in och diskuteras på detaljnivå. Du vet hur folk ser ut, vad de har på sig och sånt där också. Jag tycker det är lite skevt. Men jag håller med dig. Alltså jag tycker SVT är skitbra sändningar. Jag tycker vi är skitbra sändningar. Alltså jag tycker verkligen det här VM:et har genomgående varit bra sändningar. Och då ska man med sig att det här har nog varit, eller vi har gjort det till det svåraste VM:et att diskutera. För att vi har lagt en nivå där politiken har tagit enorm plats från början till slut. Och jag tror också att vi kom till en punkt där tittarna känner sig, fan räcka, alltså, vi pratar om fotboll. Men, alltså, och jag läste en av krönikorna som jag håller med om, att så här, i början så, vi var nästan ursäkt för att vi sände fotboll. Ja. Och där tycker jag så här, så ska det inte vara. Nej. För att det här, alltså folk måste fatta att det här är fotbolls-VM. Det är det största evenemanget i hela världen. Det finns ingen större sport än fotboll. Det är klart vi ska sända fotbolls-VM. Det är klart vi ska visa vad som händer. Det är klart vi ska vara där. Det är klart att fotbollen kommer ta plats. Men det är också klart att vi kommer diskutera allt annat. Och jag tror att nu har vi satt en nivå för hur det kommer diskuteras. För jag håller med om att så här, OS i Kina. Vem diskuterade mänskliga rättigheter eller alltså annat där? Mm. OS i Ryssland. Alltså det diskuterades, men inte på den här nivån. Mm. Men jag kan säga så här. Jag är helt säker på att när det är OS i USA, då
då kommer vi prata om abortfrågan. Vi kommer prata om vapenlagarna. När det är OS i Mexiko, vi kommer prata om narkosituationen. Mm. Men det ska bli intressant att se. Mm. Gör vi det på samma sätt som vi har gjort för Qatar? Mm. Men det blev ju så intressant på moment 22 när det var så här, de som skrek mest på att så här, vi måste prata om de här frågorna. De har ju bojkottat, alltså, de tittar ju. Alltså, bara, men nu ser ni ju inte det här när vi tar upp det. Hallå! Ja. Men du är ju bara jättekänd nu då. Har ditt liv förändrats? Nej. Var ju poliseskort här. Ja, nej, alltså... Jag lever ett väldigt normalt liv och känner att jag kommer alltid göra det oavsett vad som händer. Och jag har inte hittills i alla fall blivit igenkänd mycket. Jag köpte en telefon och då var det någon som sa, det är du som kör VM liksom. Mm. Men jag tycker bara det är kul. Är du från Dob? Ja, exakt. Du är från fotboll. Nej, men alltså, jag älskar ju att prata fotboll, så det är kanske mest synd om min stackars sambo som ska behöva höra fotbollsprat när vi är ute på stan en gång i VM-feber. Men hon älskar ju också fotboll. Så det är inte supersynd om henne. Nej, exakt. Nej, men jag har inte märkt så stor skillnad. Jag har mest roligt och älskar fotboll. Så. Märkte du, på tal om att märka av saker, märkte du av något det här kamelviruset när du var nere i Doha? Nej, det är ju jävligt alltså, hett nu med det här. Eller hett, men det är ju på tapeten. För att fransmännen har precis. Det. Ja, nej, det är väl inte helt bekräftat. Men alltså att Rabiot, Coman och Upamecano missade semien var ju för att de är ju sjuka. Och det ryktas ju om det här kamelviruset då, nej, som inget, sprids där nere i Doha. Inget som jag märkt av faktiskt. Nej. Men alltså, det skulle inte förvåna mig om det åker virus under ett fotbolls-VM när mycket folk samlas på en liten plats och sådär. Det som är bra med Qatar är att man är utomhus mycket. Mm. Alltså det är ett bra väder för att häcka utomhus. Men... Nej, jag kommer inte ihåg, men jag läste om det. Att det står så här, hälsomyndigheter har varnat för spridning av viruset när fotbollssupportrar återvänder hem från VM i Qatar. Hosta och diarré är två symptom som listas. Och mild puckel. Lite puckel. Men det är, ja, hosta och diarré, det är väl... Det är väl standard utlandsresa. Och alltså så här, oktober till mars i Sverige. Börjar skönja en liten puckel på ryggen. Du vet vad man börjar liksom. Australiensiska hälsomyndigheter beskriver det som en sällsynt och svår luftvägssjukdom. Smittan sprids bland annat genom närkontakt med kameler som bär smittan eller en infekterad person. Mm. Nej, jag hann ju inte... göra någon kamelfärd. Men fattar det ändå vilken katastrof om liksom Mbappé plötsligt kliver på kamelviruset och blir pucklad och missar finalen. Det blir ju ingen final då. Katastrof med Q. Ja, exakt. Han och Messi missar då. Ja. Det hade varit bra PR för Qatar. Alltså. Det blir så här, årets Ronaldo 98. Ja. Man får följa liksom feber... decimal för feber decimal. Det hade ju varit rafflande. Det är väl den och Niklas Bäckström som är de största liksom. Jag tror du måste utveckla det. Nej, men Niklas Bäckström hade väl testades positivt för doping inför OS-finalen 2014. Just det. Det var ju jätte, alltså bara någon timme innan matchen liksom. Och okay, motbud då. Jag vet inte, Samuelsson som hade fel pass och bölade. Ja, det var ju också jävligt rafflande. Micke Samuelsson. Ja. Var inte det? Ja. Micke Samuelsson. Är inte det en operasångare? Hette han Micke Samuelsson? Alltså hockeyspelaren? Ja, hette han Micke Samuelsson. Ja, Micke Samuelsson. Han började för att han inte hade visum. Han missade OS. Ja, det kommer jag inte ihåg. Var det när de skulle resa? Svag på hockey. Kan det vara ett Salt Lake, eller? Ja. Nej, tidigare. 98 kanske. Mm. Nagano, är det? Lugano. Vad heter det? Lugano. Nej, det är en fotbollsspelare. Ja, exakt. Fabbes gräv idag, han finns med i det liksom. Så jag tror han bara lite snurrig här. Men vadå, men kan du bara utveckla den här Bäckström-grejen som man fattar för lite kontext? Kommer du inte ihåg det? Nej. Han blev dopingavstängd inför... Skit är väl vad Sverige gör i hockeyn. Nuggan, ja. För att hitta den. Ja, men han tog väl någonting som var tillåtet i USA. Ja, okay. Men som inte var tillåtet i... Vad nu OS var 2014? Jag kommer inte ihåg. Hjälp mig. Var det Sochi? Ja, det tror jag. Mm. Eller var det 2018? Ja, för jag har en Paralympics ryggsäck. Och då står det Sochi på den och det är 14. Ja. Mm. Och så var ni ju, genomförde match, alla matchförberedelser. Men så testades han inför matchen och var dopad.
Och fick inte medverka i OS-finalen som Sverige förlorade med 3-0 över. Och då var ju han liksom en av de största stjärnorna. Okay. Det var ju... Det kan vi göra en on this day på om vi får tillfället. Ja, det är passligt i något hockeyprogram. Men du ser jag, vi ska ju snart släppa dig. Men ni sänder ju final på söndag. Vet du, hur väljs det där? Alltså med, ingen aning. Nej. I MMA tror jag. exakt. Eller, det var ju roligt om man skickade fram någon av representanterna i rutan. Ja. Om typ vem skulle gå upp mot vem, typ Nannskog, så ja, men kanske Nannskog mot Sia ja. Så gå upp. Men det hade ju löst. Enkel vinst. Ja. Men ni hade ju otur med kvartarna va? Vi hade ju Argentina, Holland och England, Frankrike. Då hade ni, varför man pratar jag? Eller nej, vänta, vi hade inte Argentina, Holland, jag var bara där. Vi hade Marocko, Portugal och England, Frankrike. Det är väl lite. Ja, England, Frankrike är ju, det här är ett anglofiland ju. Mm. Alla älskar ju, kolla bara på Fabbe, alla älskar engelsk fotboll här. Mm. Så det var ju en supermatch att få. Mm. Marocko, Portugal med Sagan det blev och Cristiano Ronaldo är väl helt okej. Men Argentina, Holland är väl en av de bästa matcherna. Men vilken svider mest då, att ni inte fick? Alltså när man var inne på 3D Qatar-matchen då. då. Men alltså, ingen minnade. Nej, men jag skulle säga att det där är mer gruppspel alltså. Det är mer gruppspel. Där finns det mer så här matcher som tv-tittarmässigt kan vara stora. Alltså åttondelar, kvartar, semi, det är liksom... Folk håller ändå liksom. Det är alltid bra matcher. Och sen så här, jag vet inte hur de lägger upp det. Men att finalen är Argentina-Frankrike, det är ju enormt. Ja. Alltså vi här går ju igång på Kroatien-Marocko som man, det vore liksom inget, alltså du vet. Mm. Men gemene man kommer ju ha svårare för den matchen. Ja. Men att finalen blir så stor, det är ju såklart bra. Sen så, alltså jag har ingen aning om hur de delar upp det där. Jag fick till mig här ett sms att som det står, sportcheferna för respektive kanal förhandlar. Ofta tar en kanal öppningsmatchen och den andra finalen. Men så vi hade ju byter båda, man mellan mästerskapen. Vi hade ju både öppningsmatch och final. Ja, men bra sportcheferi då. Ja, det blev ju superbonus. Det var nog ingen som ville ha Qatar, Ecuador. De bara, hej då, politik, snack. Ja. Ingen vågade öppna, sett då när vi pratade om det här med att man var tvungen nästan ursäkta sig att man sände mästerskapet. Det. Att det var så här, okej, de tar den nu. Ja. TV4 öppnar det här. Liksom, hur gör de? Exakt. Ja. Men det är kul att så här, den skulle ju spelas dagen efter. Alltså, fram till två månader sedan de ändrade till en dag innan. Sådär. Så det blev ju... Men jag tycker den sändningen satte en bra nivå. Och där satte jag min nivå. Vem håller du som favorit då? Jag tycker Frankrike är bättre spelare för spelare. Men jag hoppas ju på Argentina. Det har jag alltid gjort. Och jag unnar verkligen Messi den här VM-titeln. För att liksom stänga alla sorters diskussioner. Den diskussionen borde redan varit avslutad tycker jag. Och är för mig personligen avslutad. Men i gemene mans ögon... Alltså bäst genom tiderna? Ja. Mm. Kommer den inte vara avslutad innan det finns en VM-titel där. Och nu möter de ju ett enormt bra Frankrike. Och alltså Mbappé är ju liksom... Han har ju chans att vara Pelé. Alltså vinna 3 VM-guld. Blir den bästa målskytten genom tiderna i turneringen. Och det där... Det är lite kittlande ändå att ha inför nästa VM. Att det finns en möjlighet att man kan gå upp och vara så pass bra. Så jag tycker det är en jäkla intressant final för att vissa av de här franska spelarna, alltså jag tänker Varane till exempel. Alltså han kan avsluta sin karriär idag och har vunnit 2 VM-guld, 4 Champions League-titlar. Alltså kanske någon ligaguld med Real Madrid eventuellt. Eller jag vet inte om han kommer vinna något med United, det känns jobbigt. Men alltså, så den franska generationen nu är ju på G att bli liksom bland historiens mest vinnande spelare. Mm. Och det tycker jag också så här, när vi pratar om akademier innan. Det hade varit en kröning av Frankrikes jobb med att slussa fram bra fotbollsspelare. Precis. Mm. Och ta vara på sina invandrargenerationer, ta vara på problemområden och spelare som kanske annars inte hade kommit fram. Så det finns mycket i den här finalen. Jag skulle säga att jag tycker Frankrike är ett bättre lag. Jag tycker de har visat att de kan spela på olika sätt. Det har Argentina också gjort. Också. Ja, men alltså Frankrike är mycket bekväma med att ligga med 40% bollinnehav och kontra. Och de är också bekväma med att gå fram. Så jag tycker det där är jäkligt imponerande. Men
Alltså, ja, jag brukar inte hoppas hårt, men jag hoppas hårt på att Messi får vinna den där VM-titeln. Känns lite som att det är så här Argentinas mästerskap ändå. Det känns som att de har kommit ihop så ser bra man, som en ser del. Man inte bara det för att det också är Messis sista mästerskap och hela den här grejen. Men hela den här gruppen har ju levererat sen Scaloni tog över. Alltså de vann Copa America, de gick man var det 36 eller 37 matcher i rad utan att torska innan Saudi liksom. Och då kände man så här, nu måste de visa. Var det bluff eller är det på riktigt? Och jag tycker de har visat att det är på riktigt. Men sen, och sen har vi ju teorierna då som vissa vill stärka på Twitter att de får så mycket straffar för att Qatar äger PSG och Messi spelar där och det ena. Så de kommer ju få en massa straffar i finalen också. Så de går ju lite in i det här svenska kuppen när ett bra lag möter ett läge att man får välja lite. Vart spelar Mbappé och Neymar och Cristiano Ronaldo jag tror jag inte Qatar hade tackat nej. Nej, men det är klart att det blir snack när det blir så. Men det finns ju andra spelare som Qatar. Hakimi, nu har vi fattat varför han spelar semi. Ja, han spelar ju också i PSG. Alla pusselbitar faller på plats. Ja. Uffe Samuelsson. Ulf Samuelsson. Ja. Men Micke Samuelsson är hockeyspelare. Han var med 2006. Men då står det så här. Nu har Foppa fyra år. Det här är inför 98 OS då. Yes. Nu har Foppa fyra år bättre. Mats Sundin var svensk lagkapten i Toronto. Niklas Lidström firad back i Detroit. Också tuffingen Ulf Samuelsson. Robocop som skulle krossa alla motståndarnas stjärnor. Men det enda han krossade var sig själv. Ulf Samuelsson hade blivit amerikansk medborgare året innan Nagano. Men behållit sitt svenska pass. Problemet var bara att Sverige inte tillät dubbla medborgarskap på den tiden. Samuelssons svenska pass var ogiltigt och på pappret var han amerikan. Skandalen avslöjades dagen innan Sveriges kvartsfinal mot Finland och skulle se visa ödesdiger. Mikael Gustav Lennart Samuelsson född 19 mars 1951 i Njutånga. En svensk sångare, skådespelare och kompositör. Det kan finnas två Mikael Samuelsson. Så jag båda hade rätt. Yes, tack. Ja, detsamma. Härligt grabbar. Och tack så mycket Sia för att du kom hit. Stort tack för att välkommen tillbaka såklart. Och lycka till på söndag. Tack, det ska bli kul. Ja, vi tar ett kort avbrott och sen är vi tillbaka. Också fotbollsfeber. Höj tempen ytterligare. Spela på VM hos ATG. Då är vi tillbaka och vi sa ju det att Bosse ska ju trilla in här någon gång. Han kanske är på gång. Vi hoppas han kommer i alla fall. Man vet ju aldrig. Det är kallt och tidigt. Ja, så är det. Men så Sia sitter. Vi har Sia kvar här. Ja. Fast jag sa tack och hej då till Sia. Men han, välkommen tillbaka. Ja, varmt tack. Välkommen tillbaka till fotbollsmorgon, Sevors. Stort tack. Vi, ja men som sagt, Fabbe, du brukar ju gå till Kungliga. Ja. Du har varit där, det har ju varit lite kämpigt de senaste veckorna. Eftersom att det är svårt att hitta on this day liksom heta topics som man ska säga. Under hösten kunde man ju hitta ganska mycket kopplat till, jag menar, slutstrider i allsvenskan och sådär. Jag menar, den svenska fotbollen och så ligger ju oftast, det är ju inte säsong. Nej. Du får ju kämpa. Jag får ju kämpa. Det blir mycket vintersport som tar över och sådär. Så, men apropå att Bosse var här så hittade jag en ganska rolig artikel om en gammal storspelare som landade i allsvenskan 2005. Ja. Nämligen Ibrahim Ba. Kommer ni ihåg honom?
Milan. Som värvades till Milan för 110 miljoner 1997. Efter succé. 110 miljoner, vilken valuta är vi inne på nu? Kronor? Kronor, ja. Inte 110 miljoner euro på den tiden. Nej. Men han värvades till Djurgården 2005. Och det här är ju, jag vet inte om jag är uppe den här bilden nu, men det är när Ibrahim bara landar i Sverige och ska provspela för Djurgården. Det här är ju alltså början av 2005. Kopplingen till On This Day hittar vi dock ett år senare, alltså 2006 och den 16 december när Dembaba i en intervju till Sportbladet totalsågar allsvenska... Sade Dembaba? Ja. Sade Dembaba? Ibrahim ba, såklart. Där han säger att tränarna är usla. Och det här är alltså när han har lämnat Djurgården ett år efter. Han sa att det var bra väder där när han kom. Det känns som en riktig höftning. Och då... In i eventhallen. Ja, precis. Och det är lite intressant kan jag tycka att han är så kritisk mot tränaren. För det är ju fortfarande då Svennis är ju den hetaste tränaren. Och sen Ibrahim Bas uttalande så har vi inte fått ut speciellt många tränare till Europa. Så han kanske är rätt på det här. Mm. Det var det jag tänkte på. Vi pratade om Deschamps liksom. Ja. Att han är omdiskuterad. För att Zidane häckar i bakgrunden liksom. Mm. Vem är Sveriges Zidane? Som häckar i bakgrunden till Janne eller? Mm. Vem är tränaren? Alltså om man pratar om så här, Janne han ska, han ska bort och sånt där. Ja. Det kanske ni inte gör här. Men jag brukar fundera väldigt mycket på Jannes liksom, tränarroll. Och att resultaten kanske inte är där och sånt där. Mm. Men när jag satt och tänkte på att Sverige har ingen Zidane. Det finns ingen tränare bakom Janne som är tillräckligt bra för att det ska vara drev i medierna. Mm. Jag tror att vi är liksom... Hade vi haft en bra tränare i FCK eller i Championship, då hade det ju stormat ju. Men vem är det? Är det Rydström liksom? Ja, typ. Ja, han är ju inte en landslagstränare. Han ska ha tid, bygga upp system. Ja. Men det känns det. Vem är det? Nej, här, han har ju någonting, den bara, vad är det? För att om ni Ibrahim inte... nu förstör du. Men om vi inte har en enda tränare som är tillräckligt bra för att skapa diskussion om vår landslagstränare. Mm. Då var ju han, alltså för 15 år sedan, ute och sa någonting som är rätt intressant att tänka på. Hur är Håkans status? Han gör ju fortfarande väldigt bra resultat. Håkan Eriksson? Ja. Vart är han nu? Färöarna. Att han har gjort jättebra resultat där och han har inte fått chansen. Alltså, han är en landslagstränare bevisligen. Ja, men det är Färöarna också. Ja, det är knappt. Men han vann ju ändå ursätt i. Ja, det gjorde han ju, absolut. Och byggde en grupp och visade att han kan det där. Och sen så försvann han från radarn. Ja. Och någonstans är det lite intressant. Nu ser inte jag att han ska ta över för Janne, men vi har ju verkligen ingen... Alltså jag tror så här, nu är också jag tror att den svenska liksom tränarskolan och idealet att det blev coolt att vara tränare. Det är ju, vad är det, sen Mourinho kanske och Guardiola, det är ju 10, alltså vi snackar 10 års utveckling. Så det kanske kommer bra unga nya tränare inom 10 år, men vi står ju på en plats där vi är i desperat behov av en, två, tre topptränare. Ja, jävligt sorgligt alltså. Ja, men då är det ju så här att återkopplat till Ibrahim Bas totalsågning. Så jag är ju Sportbladet en liksom, är det en nätfråga? De här populära, du vet, nätfrågorna som kommer. Det är en enkät. Det gör de ju fortfarande. Och de är ju helt, jag har aldrig förstått på grejer med dem. För att det är ju, apropå det vi pratar om att folk ska vara... Helvete vad SVT slaktade oss i den där enkäten alltså. Men då är det i alla fall en nätfråga. Är svenska tränare för dåliga? Svara 80% ja. Jag vet inte om vi har grafik på det. Ett rungande ja! Ja. Väldigt fint om du säger nej. Och sen är andra frågan. Bör vi ta in fler utländska tränare? Då är det 79% som svarar ja. Och då snackar vi allsvenskan då. Ja, exakt. Och det här är dagen efter. Så det här är 17 december 2006. Mm. För att vara tydlig. Och då är det återigen Stefan Rehn och Kjell Jonevret som får klä skott för det här. För de är också på bilden på den här enkäten. Mm. Men då är det också frågor så här, vad fotbollsprofiler tycker om läsarnas omdöme och Ibrahim Bas kritik. Är svenska tränare för dåliga? Då Johan Mjällby, som på den tiden var fotbollsexpert. Han säger nej, så är inte fallet. Det som kan vara annorlunda här är det att det är mer demokratiskt än utomlands. Utländska tränare är mer I'm in charge.
Jag tycker faktiskt svenska tränare borde anamma det lite mer. Mm. Tycker Johan Mjällby. Intressant. Ja, det... Samtidigt som vi... Du har den här fina... dragningen här så skickar vi ut Sia. För nu har vi Bosse. Ja. Perfekt timing. Ja, du vet inte fan hur det går. God morgon på dig. God morgon. Jag hade glömt bort här lite grann. Vi hade julfest igår. Uff. Ja, det blev senare än vad jag trodde. Jag sa till Kisse, nu går vi hem. Men han skulle ut och scouta lite på så var vi på Sturehov. Så blev det mycket senare. Har du något att rapportera från festen? Ja. Det är inte bra när man möter tidningsbud i trapphuset när man kommer hem. Nej, för fan. För fan vad starkt att du är här. Ja, verkligen. Det är kul. Snacka fotboll. Ja. Ja, men det är ju som så att vi brukar ju ibland bjuda in dig hit och ibland brukar vi bara slänga in dig. Det är ju lite olika. Men idag har vi ändå bjudit in dig. Ja, det var ju först. Då missar man. Ja, för fan. Kom igen nu, Bosse. Mm. Och, men det roliga med det, för då brukar vi ju vilja prata om dina klockor och aktuellt och så här. Nu har ni har ju liksom tömt BP i veckan och det har ju alla koll på redan. Ja. Och så där. Det är ju klart. Men idag är det ju faktiskt så att Fabbe här brukar göra ett litet On This Day-segment på fredagar. Där han har gått till Kungliga biblioteket och gjort lite research. Kungliga biblioteket. Och apropå dagens datum då, så är den, vi hoppar tillbaks till 2005. Det är lite luddigt, för att det jag hittade var först den där förra artikeln när Ibrahim Ba sågar de svenska tränarna. Och det skedde den 16 december 2006. Men sen jag hörde att du skulle komma hit, och här var det kul att tvista den lite och prata om Bas intåg i Djurgården 2005. Att det var en väldigt uppsnackad värvning. Vad kan du berätta om den värvningen från början? Och liksom hur... För vi ser ju dig då på den här andra tidningsartikeln som var uppe här. Det är ju du och Pelle Kotschack som möter honom på Arlanda, helt enkelt. Jag tycker vi börjar där. Ja. Den var ju... Nej, men det var ju lite härligt så här. Det var ju första gången jag hade jobbat, det var 6-7 år och sådär. Och vi hade ju haft rätt mycket profiler med 2001 när Isak kom, eller Stefan Rehn var ju kommit 2000. Och sen hade vi otroliga framgångar. Och så blev det liksom ett nytt lag egentligen. Efter att 2004 Tobbe Hussein kom, Arnen kom, och det var liksom... Det blev lite, vi kände väl att vi saknade profiler. Och så när vi gick in i 2005 så hade vi kanske inte så här jättestora förväntningar. Adde Johansson lämnade väl då också? Ja, det var Adde Johansson, Mackan Karlsson. Och det blev ganska stor omsättning. Jag tror det var en spelare kvar från... det var ju Rasken som alltid var kvar liksom. Så det var... Och jag tror, vad heter han, Stenman var en som var kvar. Annars så var det ett helt nytt lag från 2003 när vi gick in i 2005. Sen var det så att Ibrahim Ba visste ju alla vem det var liksom. Du mässade Ba här. Ja, han var ju, egentligen var ju den här första gyllene, liksom den här Mila-generationen. Mm. Han spelade i Turkiet och hade en kontraktstvist där. Mm. Och det här, när var det här? Vilket datum? Här är onsdag den 19 januari 2005. Ja, precis. Pelle hade jobbat länge på Svenska Spel. Och det här var ju redan då fick vi börja ta hand om han om dagarna. Han tyckte det var jättekul att åka med på saker och grejer. Men det här var stor grej när den här bilden kom ut. Att, lite före, vad var det, Laul eller någon som skrev? Thomas Roos? Ja, fan, han skrev mest hockey. Men han var där också. Ja, och då kom den här bilden ut från Skavsta. Ja, det är Skavsta. Ja, precis. Där tyckte Pelle var jävligt stort att hända på. ni känner ju er som rockstjärnor här. Det får lite grann. Så. Det var nästan en av de här, så här första bilderna de mötte på Arlanda. Ja. Liksom, så här, fy fan. Men hörde ni som att det var ett hår kul som det tog fan? Nej, det behöver vi inte göra. Nej, men vi hade en diskussion. Och han sa det att jag provar på vart i olika länder. Jag vill... Nej, men det låter intressant. Jag kommer upp till Stockholm. Och ekonomin var absolut rimlig, för han låg i en tvist, han tjänade jävligt mycket pengar genom sådär. Han var nyfiken på det här, han hade varit här i Frankrike och spelat landskamp i Stockholm.
Och jag tror de hade haft någon sån här mila. Så han gillar ju Stockholm. Och det är inga tvivel om han. Ja, det gör han fortfarande. Och jag vet, vi pratade om den här kvällen. För det var på ett onsdag. Då sa vi så här, ska vi inte gå ut och käka? Så det var ju precis som igår. Alltså, fast det var... Samma lokal? Ja, det var ju samma upplägg. Ja. Vi var på Sturehov och hade en jävligt trevlig kväll. Alltså, han såg ut och så jag ger mig fan på att om det inte blir bra i fotboll så kommer du ändå vara lycklig av minnen. Och så, jag tror du kommer att träffa en tjej här. Alltså, ja. Så blev det ju så, han träffade en tjej, gift sig och har anknytning. Så jag har ju dialog med han idag. Ja, och han är ju en super kille. Mm. Fast han var en super stjärna, jag kommer ihåg. Det blev jävla olyckligt i hans VM i Frankrike. Han fick inte komma med. Nej. Uh-huh. Och det var ju lite om, jag kommer ihåg att han berättade om det här. Det var ju att han var väl stjärna med Nike. Uh-huh. Och Adidas gick in stenhårt i Frankrike. Och för det här VM:et. Han kände sig jävligt stukad av det där. Alltså att han var ju den fixstjärnan innan där. Och så blev han petad till VM-truppen. Men framförallt, en som var väldigt glad när han liksom, var ju Henke Bergen. Mm. Han var ju sån super Milan-gubbe. Hans stora idol var ju också Maldini. Så att han var en fantastisk kille som person. Öppnade dörrar. Henke fick Maldini-tröja. Signerad, vet du, den hade ju bästa platsen i hans hem och han var ju barnsligt förtjust i fotbollströjor och i synnerhet Milan. Ja, han var väl rätt tajt med Maldini, va? Ja, de var supertajta, det var ju flera liksom. Och det är ju klart, det satt ju Djurgården lite på kartan när liksom sådana här gubbar föll oss. Och vi nu, Ibo blev ju ingen fullständig succé, men han hade ju en fullständig klass, men han var ju, som ni pratade om, hörde att de pratade om det på VM, att det är liksom Messi, Ronaldo, ja, men liksom, det stör allmänheten, de har sånt jävla hov runt sig med folk och staff liksom. Och Ibo kom ju upp och jag kommer ihåg att vi hade ju liksom massörer, naprapater och grejer, och Ibo var, han hade ju en egen, va? Så han sa ju liksom att han ville ju ha vård 24. Alltså de hade ju, ja, jag läste om det här, du vet ju Ronaldo, han har ju sina gubbar. Ja. Det kan ju störa liksom. Och vi var ju inte förberedda på det. Så när vi åkte på träningsläger, ja, då flög han ju ner sin egna. En kille från Holland. Och han ville ju bara jobba. Han var ju 24 timmar var han redo. Bara ville Ibo ha en massage så ska jag ha det. Så han tyckte ju våra staff runt rehabgänget och sånt där, då var ju helt odugliga. Men ja, han var med ett fantastiskt år när vi vann både SM-guld och cupguld. Han gjorde inte många framträdanden, men jag vill minnas att han avgjorde någon match mot Gävle på stadion. Och det är klart att det där var inte våra riktigt tränare redo med liksom, och att det kom andra folk och tyckte till och på trä. Han var en superstjärna som vi inte var riktigt redo. Jag lärde mig jävligt mycket och han inspirerade många i organisationen, för han är en otroligt jävla schysst kille. Mm. Och exemplet blev inte sådär, men våra två stjärnvärvningar det året då, och säger då Magro och Ibo, och så kom det, men de kanske inte var någon succé överhuvudtaget. Felix Magro har ni säkert glömt bort, men han var ett underbarn från Schweiz. Kom från Landskrona, va? Eller? Han gjorde en fantastisk säsong i Landskrona där med Nannskog och gubbarna. Men är det basväska som du rullar på där som du har tagit över på bilden? Ja, han var ju inte skit. Alltså. Måste kan du ta väskan? Jag var som en butler där. men kan man säga då, alltså, sett till att kanske hans session sportsligt på planen inte blev så lyckat. Nej. Men just det du säger med att han kom med sina
liksom, som verkligen ett proffs på en helt annan nivå till svensk fotboll och till Djurgården, att han hade sina egna massörer och tränare och hit och dit, att på sikt att det har kanske gav er liksom, ja, men, gav ni, liksom. Ja, men, ja, absolut, jag, han berikar mitt liv fortfarande. En mer professionell miljö. Jag kommer ihåg så här, jag kollar min jacka jag har där, jag är skitstolt. Det var så här, det var en meckajacka, vet du, som man, det var ICA som gav, man fick alltid en vinterjacka varje år, va. Och han, och så sa han så här, fan, kan inte vara det här, det måste ju lite schyssta grejer liksom. Så jag fick en jacka, en Dolce & Gabbana, vet du. En Dolce & Gabbana, enda jävla Dolce & Gabbana jag haft. Ja. Och så sa han så här, nej men du, fan, måste ju lukta gott, det är viktigt att man luktar gott. För han älskar ju så smörjning i sin body lotion, och så hade han i sina så här, det var inte Paco Rabanne och Brutt som jag körde, va. Och han körde jag på, det där var, så han lärde mig också mycket av det. Men fantastisk hur han har varit mot personal och runt omkring. Sen klickar han inte riktigt med tränarna. Nej. Det gjorde han, var ju en stor, men Shevchenko. Ja. Han var ju också en sån där som Ibo var. Har du sett det där gamla, de har ju åker på fotbollsmatcher och gör på det där, och sen var det ju, hette det en, Jesper Blomqvist var ju också en, han var kvar i Djurgården, va? Ja, han var ju med där lite grann och försökte komma igen. Och han tyckte också att det var liksom roligt, för de hade ju en kopp. Jag har en artikel. Så att, ja. Jag har skrivit väldigt många artiklar, så var, jag såg en artikel med, men någon, Blomqvist och sådär. Men finns det några, nej, kör. Nej, men rent såhär, om man ska vara krass då, grejer som ni, om det hade skett idag, vad hade du, vad hade gjort annorlunda för att det skulle funka bättre på, ett mer sportligt bättre resultat då? Och pinpointa någonting? Ja, absolut. Dels så vet vi att det där, jag har ju erfarenheten, har vi varit med om, men framförallt det som var, den stora skillnaden var att man hade, han hade ju rådgivare till allt. Alltså det där skötte han. Han var superstjärna och hade otroligt många folk runt omkring sig som kom upp och löste saker. Och inte, men som sagt var, nu fick jag vara buttledare ett tag, men liksom, det var klass och sån jävla trevlig kille. Så att, och så schysst också. Han sa ju där att han bara rakt upp och ärligt. Och så, han var ju inte riktigt så här, men han var jävligt schysst när vi sa, nej men Bosse, nej, det går inte, vi sätter oss och så river vi kontraktet, och så visst, ja, men det var superschysst på många sätt. Men ja, han är ju gift med en svenska, är här uppe, verkar vara rätt mycket i Dubai, verkar som ändå, så att, ja, han har det bra. Men om vi går till själva On This Day-grejen kring det här då, med nej, men det här var att ju såga tränarna och, nej, men först och främst så vi under så här, det var ju, när man kollade igenom artiklar om Ibrahim Ba när han var i Djurgården, det var ju sån uppståndelse. Var det där och då den liksom värvningen med störst uppståndelse som du hade gjort? Och om man ser ut i längre perspektiv, jag vet så Kim Källströms återkomst, Isakssons återkomst var ju också en enorm uppståndelse, men hur högt är den här värvningen, eller hur högt står den sig när det kommer till den typen av värvningar, när det kommer till bevakning och så vidare? Nej, men det var ju så här liksom, det var ju liksom, det var inte så jävla mycket. Det är klart att Kim Källström när han kom från Häcken, och det var ju sin bubbla där med liksom intresset, bevakningen för fotboll. Hade det varit i dagens tid, vad skulle man kunna säga, men någon som har spelat, Milan var ju så jävla bra och dominanta, och det här, många kände igen alla, Shevchenko, Maldini, alla de här gubbarna, det är liksom i min generation liksom, och så är det klart att det var en superstar. Och vem ska man jämföra med idag? Ja, på den tiden så var det en superstar som kom till Allsvenskan, och lite av pionjär för att liksom de av utländska fotbollsspelare. Sen har det ju liksom kommit flera efter det. Men det är ju också på grund av att fotbollen har utvecklats, Allsvenskan blivit hetare och att attraktionsvärde som är mycket större idag. Men en liten byggsten i våran lilla värld där vi hade med det. Har du någon gång varit nära på att få en till sån här spelare av den här digniteten? Är det svårare idag? Nej,
jag tror att det finns alla möjligheter. Sen är det ju den här avvägningen man ska göra. Ja. Liksom ålder, hur man är och sådär. Det här var ju en liten chansning. Och nu blev ju hela laget jävligt bra. Det är ju inte en dålig säsong han är här. När vi vinner både guld och kuppen. Vi tar det dubbel liksom. Så att sen var inte han bidragande. Men jag tror... Han var en jävla skön lagkamrat att ha, och han lag ju de här lagfesterna eller det här minglet på en liten annan nivå. Liksom. Jag tror Arning och gubbarna runt omkring sig lärde liksom det här lite mode och fashion också på ett sätt. Det är fan inte det sämsta. Nej. Han hade ju aldrig suttit med sån här. Vi ska säga faktiskt att det är jultröjans dag idag till Robins försvar. Okay. Ja. Han hade skitit helt i det, tror jag. Ja, det tror jag. Han hade väl haft en Dolce & Gabbana jultröja. Nej, men sen kom en... Han var ju född, han är ju i Senegal, liksom. Så att han öppnade upp dörrar där, och han har ju en passion för fotboll. Han har väl någon, nu vet jag inte just nu, ta sig när jag pratar med honom, men han har ju alltid haft någon link till... Till nu, Milan är ju ganska familjär att ta hand om sina hjältar. Och, ja, för han kom ju tillbaka. Han gick tillbaka till Milan efter Djurgården. Så det är ju ganska stort att få komma tillbaka. Så statusen där var ju fantastisk. Men sett till ändå att du hyllar honom så mycket och liksom att han spred som professionalitet. Jag hyllar han som person och människa. Och jag lärde mig mycket. Jag hyllar inte han som fotbollsspelare just under sin period. Men det fanns också... Men jag tänker det här spänningar liksom. Det här måste ju vara status. Det här var ju slutet på året. Nej, det här är ju ett år efter. Ja, så det här är ju precis. Det här är ju liksom, ja. Så jag vet inte varför så de det här pågick inte under tiden han spelade. Alltså först och främst är inte det här, vi hade avslutat. Jag ska bara kolla vad det var. Det jävla ser dåligt för det. 16 december. Det är 2006. Ja, precis. Jag tror vi avbröt kontraktet så här i januari 2006 eller något sånt där. Sen måste det vara ett år. Och nästan ett år efter vi gjorde det. Bara det är ju intressant att man väljer en intervju med Ibrahim bara ett år efter han har lämnat allsvenskan egentligen. Daniel Sjöberg. Ja, det är den största intervju han har gjort. Ja, men han var ju het liksom. Ja. Han väckte ju upp liksom intresset. Men apropå det här temat då, Fabbe, då har du har tagit fram ett gäng eller några spelare liksom där du har, alltså vad ska vi kalla de fem mest överraskande övergångarna i allsvenskan? Jag är lite, ja du är inte, alltså utöver Ibrahim Ba såklart, ja. Men jag är lite, ta bort dem där. Ta bort, tillbaka till förra bilden. Jag tänkte att man skulle testa om ni minns de här värvningarna. Det här är ju lite, det här är lite under modern tid, så jag vill göra lite som jag själv minns. Så det är lite under de senaste 10-15 åren. Men du har gjort, visst du själv hade vunnit kan man ju säga. Men du har gjort liksom ett citat på varje spelare. Och får se om ni tar dem. Och då får ju tittarna som tittar på också vara med och tänka ut vilken spelare det kan vara. Så det är en övergång och så är det liksom en mening som beskriver av... Ja, du har utvecklats där nere i Down Under. Får med tittarna också. Det är ju fredag. Det är fredag. Ja, men då... Ja, jag har gjort det på engelska också. Men då har jag... Första, kaptenen siktade mot Maracana men fick ställa om på Gamla Ullevi. Ja, men det var väl han du brände där förut? Nej, det var det inte. Svårt. Ja. Och du vet. Ja, jag vet, men du får väl, kan du utveckla det? Det var på 10 poäng. Ja, men han var lagkapten för ett land i VM, skadade sig och hans nästa match var i Sverige och allsvenskan. Laget in i VM. Ja, skadade sig i VM. Hans nästa match, tävlingsmatch, var i allsvenskan. Maracana, då är det Ja, men det är han Costa Rica gubben. Nej, colombian. Okay. Nej, Uruguayan. Ja. Uruguayan. Ja, mittbacken där. Ja. Fan, i Häcken. Lugano. Lugano. Ja. Vi nämnde ju honom innan där, vad sjukt. Ja, det var ju därför jag... Det var därför han... Ulf Samuelsson-storyn. Just det. Ja. Ja, just det, precis.
Det var ju... Det är en ganska bra meritlista, eller hur? Ja. CV liksom. Ja. När, om Martin Eriksson skulle få det där, eller nu, Sonny Karlsson, det är klart man blir intresserad av det där CV. Ja, alltså jag trodde han var längre i PSG. För jag minns verkligen att han spelade i PSG. Mm, det var ju... Nej, det var 2012 PSG. Ja, det var ja, men Zlatan kom dit. Mm. Ja, det är ju en stor spelare som vann i Allsvenskan. Han var ju bra också. Mm. 2015. Mm. Minns du något av honom, Bosse? Nej, men jag kommer ihåg att han var väldigt upphåsad när han kom. Jag vet inte vad man kom han på sommaren. Han spelade bara 11 matcher. Eller, men jag kommer ihåg att hans meritlista var ju imponerande. Liksom. Ja, vi kan ta nästa. 21 baljer i fem matcher, det är ju bra siffror. Jävligt bra. Vi kan ta nästa. Det här är en spelare du har koppling till, Bosse. Men det är inte till Djurgården. Okay. Skyttekungen som inte ville vara sämre än Alexander Gernt. Den här är svår. Ja. Sämre än... Skyttekungen som inte vill vara sämre än Alexander Gernt. Luton Charlton? Nej, det här är så att Alexander Gernt vann skytteligan 2010. Mm. Och han gjorde det genom att spela för två olika klubbar. Han gick ju från Gävle till Helsingborg. Mm. Och 2011 var en annan spelare som lyckades med den bedriften. Vann skytteligan i två klubbar? I två klubbar. Nej. Vem fan är det? Sorry. Vann skytteligan 2011 med två olika klubbar. Vilken klubb började han i då? Han började i Häcken. Det var en dyr värvning. Han ryckte, jag kommer ihåg, den här övergången kommer jag ihåg. Nej, det är 2011. Så det är ju... Hasse spelade ju bra, han låg bra för något år sedan. Nej, just det, var ju lite utländska. Det här är en svensk spelare. Okay. Det var mycket snack om att han skulle utomlands. Han har väl varit i Djurgården? Varit i Djurgården. Mm. Va? Varit i Djurgården. Och Häcken. Slå igenom väldigt sent i sin karriär. Riktigt sent. Nu jävlar. En profil. Ja. Ja, Ranegg. Det är en profil. Det är en profil. Ja, dra skogen. Han gick från Häcken under säsong till Malmö och vann skytteligan. Exakt. 2011. Det är ändå anmärkningsvärt, för vi snackade lite om det, Fabbe. Jag menar, Bosse, idag, att man skulle plocka en spelare. Det är ju som att ni hade plockat Jeremejeff i somras egentligen. Ja, eller vintras. Ja, så hade han vunnit skytteligan då. Han hade gjort sig redan 18 mål i Allsvenskan på sommaren på 22 matcher. Så tar de honom på deadline day. Och då skulle ju Malmö spela Europa League den hösten. Uh-huh. Gick ju dåligt Malmö slutade sista gruppen. Men Ranegg gjorde två mål i gruppspelet. Mm. Så, och sen blev han ju väldigt bra i Malmö, men såldes ett år senare till Udinese. Det är verkligen drev proppen på en konkurrent. Också. Ja, det, men det var... Och Häcken var ju inte oävna då. Liksom. Uh-huh. Häcken var ju med i toppen och slogs. Och Malmö gjorde typ bara 30 mål den säsongen, kolla upp. Så de behövde ju en anfallsförstärkning. Det var en jäkla... Det där är en skön kille alltså. Ja. Nej, fan. Han är underbar. Fotboll var inte allt för han. Han gillade lite runt om också. Vi trivdes bra ihop, men det var ett heltidsjobb lite grann där faktiskt. Det är några kvällar på Storhov eller? Ja. Ja, han hade det där. Och, jag kommer ihåg att han älskade vår tid i Djurgården och var jävligt. Han visste att han kunde ha gjort det lite bättre. Och så kom han ju till Häcken där 2017. Alltså gjorde en jävligt bra. Vi spelade på Tele2. Och han var ett stort jävla hot mot oss. Och bollarna kom in. Han gjorde... Och så sa han, men fan, kan man inte köra ett år? Det var ju då han slutade syrianska där 2018. Så sa han, nej men du vet... Jag har ju slutat med det där och gått ut och så säger det har jag liksom så, ja men du liksom du nej alltså det jag liksom, och så skulle jag bevisa liksom så han lite anlack, han kom upp på Stortorget då. Henke satt på Leris där och jag sa ju till Henke jag tror han är jävligt kommer han in så ser jag inte när Henke sitter där, kommer in och så går han in i baren och två bira så liksom så ställer sig där och så vänder han sig upp. Så han hänger liksom. Nej, jag fattar. Det är kört. Det är kört. Jävla filmscen. Ja, verkligen. Det var så jävla kul när vi skulle... Han bara droppar glada. Ja, det är kört. Ja, fy fan. Det är ganska imponerande att han spelar 24 matcher efter vårat lån
i Udinese där. Ja, det där var... Ja, verkligen. Eller, ja, eller är det att de har gjort fel? För det står ju 2012 till 2014, 24 matcher, att de, det är liksom... Om du säger 2017, ja. Udinese lån, 24. Det är ganska imponerande. Ja. Faktiskt. Men skulle du säga att han hade, eftersom att fotboll inte var ändå allt för honom, att om fotboll hade varit allt, hur hög potential fanns där? Ja, men han var ju... alltså... Han var ju en profil, jag kommer ihåg. Det funkar inte riktigt heller med tränarna i Göteborg. De började snacka om hunden och liksom han var ju en profil liksom och hade svårt att komma in i det systemet som lagspelare. Men alltså han har ju en fantastisk karriär och han kan ju gå i flip-flop och vara i Mexiko. Och liksom, han tog ju hand om sin karriär som har nytta av. Han älskar ju, vet du, när han kom till, alltså fan, vet du, jag var i Mexiko, vet du. Så han dragit på sig kåpa, fan, jag har flip-flop på mig i 2 månader. Jag sitter lite trångt de här dojerna, klippt naglarna eller runt i fötterna liksom. Finns det inte någon story att han hade 2 högerdojer på sig någon träning? Ja, alltså, jag var ju glad om han hade skor på sig runt dagen liksom. Ja, det är en otrolig... Men han sa väl också någonting, det var väl skämtsamt, att han skulle få lite procent på Olungas försäljning för att han gjorde mycket assist till honom. Ja, han skulle ha procent på det mesta. Fick han det då? Nej, men vi gjorde ett bett där liksom, alla de som var forwards runt där, och vi tog ett bett, och det är klart att Olunga kom ju där och gjorde en fantastisk höst liksom. Så det är inget snack om det. Men han var ju en omtyckt av lagkamraterna. Jaja. Och han berikade också vardagen ute på träningsmiljö, men kanske inte det där som han såg ut som en hängbjörk ibland, och det klickar inte alltid med tränaren. Nej. Sen har vi ju en annan på listan som kanske är den mest obvious. Ja, nej, men det är ju het som Vesuvius lava var han, men fick aldrig Poseidon att skina. Det är hemskt. Ja. Där behöver man inte säga så mycket. Nej. Det är väl... Var ni nära där? Nära var vi inte, men däremot så var vi nära i så sätt att situationen var ju att det var covid. Det var ganska kämpigt. Vi hade en spelare som Marcus Danielsson som var i samma lag. Vi hade ju sålt han dit, och det var inte superkul att vara i Kina, och sen var det väl att han liksom, det var med utlänningsgrejen, och han var ju superstjärna där. Och ville få spel till din EM var det väl också, va? Ja, precis. Mm. Det var ju EM som, det var väl EM 2021, fan, det känns längre än att det var drygt ett år sedan han var här. Men han var ju nyfiken, och så var det att det var säsong och transferfönstren liksom hade ju stängt, så jag vet ju att han hade ju kontakt med Mackan där, men det var ju Sam Larsson och Göteborg eftersom han var hemma och tränade och sådär, så att ja, han väckte ju också lite uppmärksamhet, men det var ju, han var ju jävligt bra sen i EM, eller hur? Han var ju bra mot Sverige, minns jag. Han var ju bra, alltså. Det kanske lite mer än vad han visade. Han gjorde väl något fantastiskt mot Göteborg. Det där, ja, det var, han gjorde bara ett mål. Ja. Ja. Det var ju fantastiskt snyggt det, var det inte det? Jo, det var det. Halvvolley utanför straffområdet när han dukade in den. Ja, mot Sirius, va? Ni kommer ju ihåg när han kom till Göteborg också. Han hade ju också massa människor runt omkring sig, staff, och det är klart att det kan ju bli lite så uppmärksammat på kamratgården när man har det. Det här var ju en cirkus från början. Ja. Man visste att det här var en cirkus på ett sätt som bara inte var. Alltså, det man hade helt olika sporter nästan. Ja. Att det här, han är här på besök. Och, alltså, ja, men vi, de här basketspelarna som var i Sundsvall. Det känns mer som en sån grej. Liksom, en uppvisningsgrej. Liksom. Men det blir ju lite så. Jag kan tänka mig att... att spelare kommer ju hit för att komma i form inför ett slutspel. Mm. Alltså det ju, borde inte komma fler sådana här profiler med tanke på att allsvenskan har möjligheten att plocka in spelare senare. Absolut, men jag tror också bara att intresset i Stockholm och alltså så liksom, och liga som helhet. Ja. Så här kommer det komma absolut fler profiler som vill komma till Sverige, spela inför mycket publik och intresset vara en del av det. Är det överlag en risk värd att ta, skulle du säga, att ta in den här typen av
Ja, men det är alltid, det där var ju också ett lån och sådär. Det finns ju för, du ser ju omsättningen i hockey när det här kortare än 6 månader. Det finns ju en skatte fördel och många andra saker. Men ja, ska man göra det i längre perspektiv, ja, det finns det ju klart en risk liksom. Så att då måste ju, vi har ju tagit hem hemvändare liksom. Och det är ju liksom den förturen som man har. Jag tror, ta någon dryga 30 år som har spelat, ja, så tror jag att vi gör det nu. Man har lärt sig lite grann. Men alltså, för oss utomstående spelare av den här digniteten, ja, alltså, hur ofta, alltså, dyker det upp samtal eller intressefrågor till dig och sådär oftare än vad man tror när det kommer till spelare av den här kalibern? Ja, alltså det är ju mer vanligt med okända spelare och den biten. Men det är klart att man reagerar. Man tittar, det är klart man på mejl eller på WhatsApp eller vad det är. Det är klart man får sådär. Du hajar man ju till. Men det är klart att jag tycker inte det känns så jättemånga jag har fått sådär. Så det är ganska ovanligt. Men av olika händelser och när, som du säger, när transferfönstret är stängt eller etc. Någon behöver spela, då kan det komma några sådana där. Men det där var ju lite, det är ju närtid så att säga det, och vi hade en viss om situationen så att säga. Men det var väl Sam Larsson som var bidragande till det. Ska vi ta de två sista också? Ja, det är väldigt snabbt. Ja, det är en värvning som påminner lite om det här, apropå att förbereda sig för ett mästerskap. Från kung på Söder till utbuad på Råsunda. Kung på Söder, utbuad på Råsunda. Från kung på Söder till utbuad på Råsunda. Skulle kom korttidslån också, skulle förbereda sig för ett stort mästerskap. Vad fan är han då? Samma landslag. Ja, du är den här som är bilden på Uruguay. Ja. Ja. Eguren. Eguren, ja. Var ju svinbra i Hammarby. Gick ju till VRL, kolla, han fick ju spela mycket i VRL också, ett bra VRL. Och sen skulle han ju typ till Lazio, men han klarade inte läkarundersökningen, så hade han ingen klubb. Och så, han var ju superpopulär i Hammarby, och så gick han till AIK på lån. Ett kontroversiell flytt, och han var ju inte alls speciellt bra, och blev faktiskt utbuad av supporterna på Råsunda. Men kom med ändå till Uruguays VM-trupp 2010. Han fick ändå den platsen, så han hade väl sin status i landslaget sen innan. Men det var en otroligt kontroversiell flytt. Jag vet att Hammarby-supporten var extremt irriterade på honom. De gick ju och konfronterade honom på en träning och sådär. Så, det var en ganska... Han hade också någon koppling till Sverige. Han hade en svensk, tror jag, svensk fru också. Ja, så det var också den vägen. Jag minns dem ändå i VRR-tröjan. Alltså det är att han ändå gjorde avtryck där. Ja, ja. Gud, ja. Och gjorde ju, känns som han alltid mål mot Djurgården också. Det är 2007-2008. Sista då? Ja, sista. Gällande överraskande övergångar. Hjälten från guldlaget 2011 valde kontroversiellt att gå i pappans fotspår. Kan inte SM-guld åren på som Metrinen har varit. Ja. Men du har det väl? Ja, jag kan missa. 2011 är lite osäker på vilka som blev. Hjälten från guldlaget 2011 valde kontroversiellt att gå i pappans fotspår. Helsingborg? Mm. Ja, Jordan Larsson, ja. Henke Larsson. Nej, nu det här är tidigare. Ja. Okej. Okay. Måste tänka på att Bosse precis... Vad sa du? Gå i farsans fotspår? Ja. Det var inte så att han följde med. Kan vi säga att båda är verksamma inom den allsvenska fotbollen fortfarande idag? Ja. Simon Tern. Han gick ju från, ja, vann ju guld med Helsingborg och men skrev på för Malmö FF, ja, där även farsan, ja, har ju spelat. Ja. Vann ju sitt tredje SM-guld väldigt tidigt. Ja, vann ju guld 2011, 2013, 2014. Fan, åren går. Det var också en kontroversiell, väldigt... Ja, men det här var ju när Helsingborg och Malmö var nummer 1 och 2 i allsvenskan. Så Malmö vann i 2010, Helsingborg vann 2011. Så, och det var ju då det var som hetast, de där derbyna. Så det var ju absolut en kontroversiell flytt att gå till Malmö. När man också har vunnit guld med Helsingborg. Men det blev ju bra.
Kul! Bosse, du ska få... Fan vad skönt. Jag vet inte, hem och kurera vinförkylningen eller vad blir det? Ja, det var lite kallt när jag gick hem. Ja. Trevligt, god jul på det. Det är sista gången nu va? Ja, om du vill. Innan jul, jag kommer inte komma med. Vi får se, du får komma när du vill. Du är ute på promenad. Jag fick ett sms från en agent och frågade om jag var deltidsanställd där på Kanske ska bli återkommande. Ha en dag i veckan. Ja, en dag. Ja. God jul då. God jul. Vi hörs. Robin, jag tror, ta, om du byter mick. Ska vi? Du kan sitta här kanske. Ja, det kan du göra. Vi ska ta oss vidare i programmet. Och det är ju som så att vi har med oss... Såg du sömre fanns nog det med julmust förresten? Ja, det var så. Jag såg det hända bara. Ja. Vilken skicklig... Nu har vi med oss i alla fall Sveriges... Nu kan vi faktiskt säga det med all rätt. Sveriges hetaste spelexpert i myggan. Ja. Ja, tack så mycket. Gud, ja. Bra introduktion. Ja, tack. Hur, du skickar ju lite några passningar mot mig här om dagen när du satt i studion, men jag tänker ändå att jag tycker det var lite taskigt av dig. Ja, det är precis ja, liksom på kvällen innan hade jag skrivit hur mycket när han spelsatt. Det satt ju efter typ 40 minuter. Mm. Stekhet i stora bokstäver och så får man en rejäl salva sen morgonen efter. Ja, men han har blivit ett svin nu av alla pengar. Precis så. Men jag har också hört lite det här snacket om att jag saknade en jingle och att jag aldrig är med på bilden. Det var någon som tog upp det. Det tog lite grann. Ja. Vi ska säga så här. Vi kan ju nästan göra en liten del av det. Att varje gång ditt spel har suttit, då är du med i thumbnailen. Fair enough. Mm, bra. Men du, vi har ju en del att gå igenom. Det ska ju spelas fotboll i helgen. Och vi har egentligen tre saker. Vi kan väl börja med, du har en kupong inför lördagens bronsmatch. Hur tänker du? Jag kollade lite grann på tidigare bronsmatcher och det har blivit väldigt mål varje gång det är bronsmatch. Möjligtvis utifrån 2018, 2-0 i matchen. Annars är 2,5 trevligt. Inga straffar heller. Vilket jag tänkte att vi kör att något lag kommer vinna. Jag kanske hoppas lite på Marocko, att de har vilja att ta brons. Och Kroatien lite mätta. Men mer om det på Big Nine-kupongen. Men lördagens spel, över 2,5 mål. Jag tror vi åker av. Jag tror båda lagen är mål. Jag tror vi kan ta kort igen. Och sen så tror jag att Modric har ett skott på mål. Mm. Och då är vi uppe i den här lunchpengen. Det är faktiskt exakt Ica Roslagstull pengen. Jag ska bara dra den då. Du har alltså över 2,5 mål i matchen då, bronsmatchen Kroatien-Marocko. Båda lagen ska göra mål. Antal kort över 3,5 kort i matchen. Och då som du sa, att Luka Modric ska ha ett skott på mål. Ett skott, en nick eller en fot eller en bröstning eller en axling, vad som helst. Jag gillar den. Precis så. Mm. Ja, vad kul. Vad tror du då? Ser du Kroatien som favorit eller? För ditt spel här är ju väldigt, väldigt öppet så för matchen. Ja, men precis. Ja, men jag tror verkligen på en vinnare. Och jag hoppas att Marocko. Men det är 70-talet för den kanske. Vi tar oss till... Ditt finalspel då, det är en dubbel du har slängt ihop. Jag kan väl bara läsa upp den först då. Det är alltså Messi, målskytt. Och McAllister, ett skott på mål. Den har vi jobbat förut. Jobbat förut McAllister, och den har suttit förut. Och jag tycker det var skönt att kunna ha två kombinationer och få ett högt odds. McAllister känner jag mig trygg i. Han skjuter mycket. Det är väl mest målet som vi står och faller på. Men jag tycker det var jättekul odds. 11.50, det är ju liksom kanon. Kul att jobba. Messi målskytt. Ja, precis. Och McAllister med en strumprullare i 17:e minuten. 17:e? Ja, och sen bara jobbar man Messi målet hela matchen. Det blir väl inte, de får väl en straff. Ja, garanterat. Jag tror att Argentina vinner 3-2. Oj, vilken mål. Det vore trevligt. Klassiskt finalresultat för Argentina. Är det så? 86. Exakt. Just det, bra där.
Ja, och sen då myggan, det som sträcker sig, det här är ju liksom en grej för lördagen och en för söndagen, men sen har vi ju någonting för helgen, och det är ju en ny Big Nine-omgång och kupong, och vi ska väl få upp den i bild här, men vi kan väl börja bara, som du sa, du ska ju återkomma till Kroatien-Marocko-matchen, där har du ju en 1-2 och bockat i över under, så det är ju nästan en helgardering här. Ja, precis. Och då, det tar vårt kryss. Jag tror att vi, traditionen håller i sig. Det blir inga kryss i bronsmatchen. Nej. Och why card i finalen? Säkert så. Ja, alltså, säkert så. Det känns ju ruskigt oklart. Har man inte one card så då är det inte rätt där helt enkelt. Och sen har vi härliga championship under med, ja det är stökigt. Men Burnley är ett lag man kan verkligen hålla handen. Wind Company på dösar för dem. Jag tycker det är över under sin trygghet. Watford har vi haft problem med tidigare på Big Nine, så att här är vi hela ordentligt. Coventry, varför inte? Victor Gyökeres, trots att de inte har någon stadion längre så tror jag att de kan stå skitdåliga Swansea. Sunderland, bättre borta än hemma. Cardiff höll förra veckan, håller nu igen. Och Preston kommer att spela QPR som har en ny tränare nu. Det vet vi inte, Sigventus. Nej, exakt. Men. Ja. Och sen sist har vi stort helat där nere med mycket mål. Stoke spelade 2-2 förra helgen. Jag tror att det blir mycket mål där matchen också. Så jag tycker vi borde hänga på den här och köpa en andel. Ja, det tycker jag verkligen man ska göra. Och det är ju kul ändå. När det var de här kupongerna som var under VM, när det bara var i mästerskapsmatch. Det känns som att det var ganska enkelt. Eller många av oss har varit uppe och nosat på 8-9 hela tiden. Men utdelningarna har inte blivit så stora. Nej. Nu känns det som alltså, två VM-matcher, de är roliga. Och, men sen just med Championship, det kan ju hända jävligt mycket. Gryta. Ja, riktig gryta. Och då är det ju fint att ha en del tecken. Ja, och fint att ha myggen. Ja, verkligen. Ja, sorry. Sorry. Och håll med handen över helgen, tänk. Ja, jag tänkte göra det då. Ja, exakt. Och det är ju så då, om man vill rygga spelen, alltså enskilda spelen, bettbilder sen han har gjort, då går du in på dob.1/ATG. Kommer man in där. Och vill man rygga Big Nine så är det ju dob.1/Big Nine. Och då kan man ju antingen, ja, men hoppa på myggans kupong, eller så har vi ett gäng andra kuponger ute på redaktionen också. Jag tror du, Fabbe, du har blivit bänkad. Ja, jag blev bara borttagen. Ja, utan att någon av dem sa någonting. Men helt plötsligt var jag borta. Men ja, det kanske myggen, var... kan man säga. Ja. Vad sa du? Ja, myggen. Ja, det kanske med all rätt. Mm. Jag gick bort mig på match 1 2 gånger i rad. Så ja. Fick jag inte en tredje chans. Nej. Och som vanligt såklart, man måste ju vara 18 år för att spela, eller äldre. Och upplever du problem med ditt spelande eller någon i din närhet som har det, så då finns ju såklart stödlinjen.se till hands. Grymt, myggan. Tack så mycket för det. Det ska bli, jag ska nog in och rygga. Finalspelet gillar jag mest, måste jag säga. Mm. Ja. Spice final. Det är alltid kul när man ska jobba mål och grejer. Det gör ju matcherna roligare på något sätt. Precis. Men så enligt myggan, Argentina. Visst var det så? Argentina vinner VM och störst chans på att Kroatien tar en bronspeng. Jag hoppas på Marocko. Mm. Precis. Mm. Ja, bra. Trevlig helg på dig, myggan, så ses vi. Trevlig helg, myggan. Hej, Djurgården. Hej, hej. Ja. Vi ska också börja avrunda. Ja, då är det faktiskt. En sväng imorgon. Ja, svårt att summera den. Ja. Väldigt kul ändå. Och starkt ändå om att Bosse, som han sa, han hade glömt bort lite att han skulle komma hit. Mm. Men att han ändå dyker upp då. Jag menar, man vet ju hur man själv brukar må om man har varit ute ganska sent och varit på julfest. Mm. Klockan är ju inte så mycket här när vi spelar in det här. Nej. Jag tyckte jag var hemma sent, men tidningsbudet var inte aktuellt. Sen har jag för sig ingen tidning, men... Kanske någon grannen som har. Ja, exakt. Mm. Ja, men kul. Och vi ska ju säga det att fotbollsmorgon är ju såklart tillbaka. Vi kör ju varje dag, så det är program imorgon och det är program på söndag. Då startar vi klockan 9. Och på söndag är det också watchalong. Ja, exakt. Då ska vi knyta ihop säcken. Mm. Lite, det är lite dubbla känslor. Det har varit väldigt kul. Ah. Men ja, allt har sitt slut, som man säger. Ja, även den bara. Ibrahim bara. Ja, men båda på ett. Ja. För mig exakt. Är det lika mycket värre. Ja. Bas. Mm. Det är ett bra efternamn. Ja. Vilket land är en Dembaba från? Är de... Det här är väl Senegal också, eller? Är det så? Mm. Alice Ba, ingenting med det att göra. Hon har H på slutet. Mm. Ja. Det är bra TV nu.
Ja, som sagt, Fotbollsmorgon tillbaka imorgon igen klockan 9:00. Tack så mycket för att ni har varit med oss idag och till helgbar. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med ATG. Höjd mästerskapstempen. Kom inte med, spela på VM hos ATG. C More sändningar från fotbolls-VM. Streama från 249 kronor i månaden. Carlsberg. Alcohol free. What's your game day ritual?